Alva nu. Hej och välkomna till miljöövervakningsdagarna här i Uppsala 2023. Och välkommen till Sveriges lantbruksuniversitet. Jag heter Maria Gardfjell och jag ska vara er moderator de här dagarna. Och temat kring miljöövervakningsdagarna i år är ju: vad betyder miljöövervakningen för Sveriges miljöarbete? Min bakgrund i miljöarbetet är ganska lång. Jag började som fältbiolog 1973. Så att jag firar 50-årsjubileum i miljöarbetet i år. Men efter min tid som fältbiolog så utbildade jag mig på Stockholms universitet på biogeolinjen. Jag har jobbat på en mängd olika ställen. Men ett av mina allra första jobb som jag faktiskt fick redan före jag gick på universitetet var på Naturhistoriska riksmuseet på vertebratavdelningen. Jag hade hand om döda djur och väldigt mycket av samlingarna som jag då jobbade med är ju en del av miljöövervakningen. Jag vet inte vad ni förknippar med Uppsala just nu, men ni vet ju precis som jag att jag har ganska mycket oroliga tider. Och det är framförallt en person som har blivit förknippad med de våldsamheter som sker här i stan. Och det är ju den så kallade räven. Och när jag tänkte på att ni kommer hit till Uppsala, en del av er bor ju här men andra har rest hit. Och sen tänkte jag, ska jag säga någonting om det här läget som vi befinner oss i Uppsala, så tänkte jag att det kanske inte behöver det för ni är så välinformerade ändå. Men jag tänkte lite på det här med rävar faktiskt. Och en av mina jobbarkompisar där på Riksmuseet, jag var ju väldigt ung, jag var ju knappt 20 år. Det var ju många rutinerade gamla biologer som jobbade där. Och de hade ju en väldigt speciell jargong. Som man lärde sig lite av faktiskt. Och det var ju särskilt en forskare där som höll på med rävar. Janne Englund. Jag tror han har samlat in tiotusentals kranier och ben och så från rävar till museets samlingar i det här laget. Han dog ju bara för några år sedan. Men han sa en sak som jag har haft med mig i hela mitt yrkesverksamma liv. Han var ganska dramatisk. Men han sa så här: det är lättare att gå upprätt när det blåser motvind. Och det där kan man ju tänka på ibland när i alla olika typer av sammanhang. Och just nu så tror jag att många av er som sitter här känner att det har blåst lite motvind därför att det görs besparingar i statsbudgeten på området som gäller miljöfrågorna. Många av er kanske vet att jag också har varit politiker, men jag har ju inte, jag slutade som riksdagsledamot för ett år sedan ungefär. Då satt jag som vice ordförande i miljö- och jordbruksutskottet för Miljöpartiet. Och jag har också varit kommunalråd här i Uppsala sedan tidigare. Och nu har jag bara ett politiskt uppdrag kvar och det är som ledamot i miljömålsberedningen. Och för att jag inte ska vara då biased i den rollen så ska vi snart få lyssna också på ordföranden i miljömålsberedningen. Så ni behöver inte vara oroliga för den politiska rollen, tänker jag. Jag har varit på väldigt många konferenser och ni vet ju att det finns en sak man alltid ska berätta om. Och det är utrymningsvägarna. Händer det någonting
som vi hoppas att det inte gör, så finns det en utrymningsväg där, en där och en där uppe där ni, de flesta av er, kom in. Och man kan komma ut utanför byggnaden också åt alla de här tre hållen. Och samlingsplatsen, om det skulle hända någonting, det är ute på planen utanför själva huvudentrén. Toaletter finns där uppe och här nere också på nedre botten. Men det finns en annan sak som jag tänkte att det är ganska normalt på konferenser. Det är ju att när konferensen börjar ta slut så börjar det bli lite bråttom och några smiter lite i förväg. Och sen så det sista som händer på en konferens, det är ju att man applåderar för de som har ordnat konferensen. Jag tänkte vi kanske kan börja med det redan nu. Så Gunilla på Länsstyrelsen, alla medarbetare på Länsstyrelsen. Det finns några på SLU som också har jobbat mycket med den här konferensen. Ska vi inte ge dem en stor applåd? Det är ett fantastiskt program för den här konferensen. Och idag så kommer vi få en hel del inspiration och medskick. Imorgon är den stora arbetsdagen. Då ska ni vara med och bidra i den workshop enligt dialogmodellen som ska ske. Och jag ska berätta lite mer om den lite senare här idag, hur den går till. Men för att nu motta den här applåden som kom, så har vi två invigningstalare, kan vi väl säga. Och den första som jag ska vilja bjuda upp är Göran Ståhl, som är tillförordnad vicerektor här på SLU. Det är ju också en räv på många sätt, en forskarräv. Eftersom du ju har jobbat med SLUs fortlöpande miljöanalys länge och bedriver forskning kring metoder för miljöövervakning och kombinerar fältmätningar med fjärranalys. Bara den frågan visade sig vara en väldigt intressant EU-fråga alldeles nyligen också. Göran Ståhl, välkommen upp. Tack så mycket, Maria, och det är jättekul att se er alla här. Varmt välkomna till SLUs campus Ultuna. Och det är som sagt att Länsstyrelsen valde att lägga era miljöövervakningsdagar här, är vi jätteglada för. Inte minst eftersom det ger oss en möjlighet att berätta lite mer om vad vi gör inom miljöövervakningen, miljöanalysen. Då tänkte jag vika mina 5 minuters inledningstal till. Ni slipper den här stora organisationsschemat över SLU, utan vi går på vår särskilda verksamhetsgren fortlöpande miljöanalys och beskriver den lite grann. Där stod det välkomna, ja. SLUs miljöanalys, vi har omfattande verksamhet inom miljöövervakningen och det rör alla olika typer av ekosystem, även bebyggda, brukade miljöer. Och vi jobbar forskningsnära och med koppling mellan miljötillstånd och naturresurser, försöker knyta ihop det på ett så bra sätt som möjligt. Vi har organiserat oss i ett antal olika program som knyter till de nationella miljökvalitetsmålen till relevanta delar. Det som vi jobbar med. Så vi har faktiskt 12 olika program. Jag ska inte gå in på alla de här, va? Men ni som är intresserade kan gå och titta utanför här där vi har en utställningssession sen där vi presenterar mycket av det vi jobbar med inom SLUs miljöanalys. Resultat, analyser till beställare, återkommande på liknande sätt varje år till olika beslutsprocesser, ibland enstaka beslutsprocesser eller beslut. Officiell statistik, nationell, regional och också internationell rapportering. Och vi försöker jobba mycket med att samla våra resultat och också våra data, inte minst då i öppet tillgängliga tjänster. Det är en utmaning som vi har allihopa, att göra våra miljöövervakningsdata enkelt tillgängliga.
Tänkte jag skulle visa några exempel. Jag ska inte bli för långrandig här. Men Maria har inte börjat se orolig ut än. Men några större verksamheter som vi bedriver. Tänkte jag först ta våran verksamhet vad gäller akvatiska undersökningar, fiskpopulationsundersökningar, beräkningar, underlag för fiskekvoter. Och vi får väl säga vi är lite stolta över vårt forskningsfartyg, RV Svea. Vi försökte få hemmahamnen här nere i Fyrisån, men det gick inte. Så den hemmahamnen är Lysekil. Artdatabanken är säkert välkänd för många. Artportalen som nyligen passerade sin 100 miljonte observation. Rödlistningsarbete och mycket annat. Riksskogstaxeringen. Officiell statistik om Sveriges skogar, underlag för konsekvensanalyser, för policybeslut. Inte 100 miljoner träd mätta, men väl 100 år av mätningar faktiskt. Så att en lång tidsserie av skogsmätning. Centrum kemiska bekämpningsmedel. Mätningar, läckage till vattendrag, modellberäkningar och rådgivning. Och det här är bara några exempel då av en mängd olika verksamheter som sagt då finns presenterade mera här utanför. Kartprodukter. Maria, du nämnde det med fjärranalys. Ja, vi kombinerar mycket av våra fältmätningar med fjärranalys och tar fram heltäckande kartor av olika slag. Men vi är samtidigt noga med att påpeka begränsningar. Att vi inte försöker göra kartor över allting eftersom den här typen av produkter har begränsningar. Men utvecklingen går framåt och det blir bättre och bättre. Men allting kan definitivt inte tas från fjärranalys. Den som vill vara uppdaterad, vi har nyhetsbrev, kunskapsbanker och så vidare då, som man kan ta del av. Och ja, återigen då, stort tack för att ni har valt att hålla till hos oss på SLU. Jag har en fråga till dig, Göran. Du får stå kvar där, ja. Som du inte har någon mick. Ja. Det här med deltagande forskning, Artdatabanken är ju typiskt en sån där det är väldigt många som är med och bidrar som är amatörer. Man brukar ju också säga att på många områden vi skulle inte veta någonting om Sveriges insekter om vi inte hade haft amatörer, entomologer till exempel. Yeah. Och så. Men i olika rättsfall så har ju en del av de här amatörobservationerna inte betraktats som riktig forskning. Har du funderat någonting på det, hur SLU skulle kunna jobba tydligare med att stärka rollen för den här typen av observationer? Jag kan säga allmänt att det är en väldigt viktig datakälla. Att vi har den här medborgarforskningen, deltagande forskningen som ger oss väldigt mycket information. Sen kan man ju göra olika saker med den här. Vad vi kan analysera, spridningar, hur arter så här varierar över tid, förekomstmönster och liknande. Och sen hela vägen ner till beslut på för enskilda objekt. Vad som får göras och inte får göras. Där, på den nivån vill jag helst inte ge mig in i debatten. Det är ju känsligt. Och det är väl, vi brukar så gott vi kan då från SLU-sidan att hålla oss borta från kalla det politiska ställningstagande. Men vi jobbar ju definitivt för att utveckla hur vi kan använda medborgarforskningsdata mera på olika sätt. Jag tänker mer att det handlar om att säkerställa att den här data faktiskt har ett värde och att man från forskare och professorers sida slår fast att det här är korrekt och så att den kan användas på ett tydligare sätt. Absolut, men sen vet vi också att det finns ju, det är naturligtvis när vi jobbar med datainsamlingsfrågor, det finns ju alltid hur vi än beter oss när vi samlar in data.
en sak vi kan vara säkra på, att det blir fel någonstans. Mm. Så det gäller att kunna hantera de här osäkerheterna i data och vilka konsekvenser det har för analyserna. Mm. Och det ser olika ut för olika typer av data. Men det är definitivt så att medborgarforskningen blir allt viktigare. Vi ska ju ha några som kommer prata om medborgarforskning senare på det här seminariet också. Jag tror att det kommer vara en väldigt viktigt område framöver också. Mm. Tack så mycket! Då vill jag ju kalla upp landshövdingen Stefan Attefall till podiet här. Och Stefan, han är ju, man kan inte säga att du fortfarande är ny på jobbet, eller hur ser du på det? När kom du? 20 april. 20 april. Ja, men Stefan, han är fortfarande ny på jobbet, men han ska hälsa er välkomna till vårt län. Varsågod. Tack för det. Jätteroligt att vara här och få säga välkommen till Uppsala, till vårt län, men också säga välkommen till oss på Länsstyrelsen, för det är ju vi som arrangerar här och vi är glada att vi får värdlän för den här konferensen. Och tack också för samarbetet med SLU, där sitter du. Och jag kan upplysa dem att hade det varit några x antal hundra år sedan, då hade du kunnat köra din båt ända upp till Fyrestån och till Uppsala. Landhöjningen har gjort att det blev lite svårt, men det gick på den tiden när Uppsala föddes på 1100-talet. Så att ni är en historisk kommun, historisk ort med långa anor. Och det är också ett av skälen till att det är fantastiskt roligt med Uppsala. Det finns både historia men också enormt mycket kompetens på SLU, men också det andra universitetet, men också självklart på de alla myndigheter och organisationer och företag som finns i vårt län och i vår stad. Så välkommen till den här konferensen. Svensk miljöövervakning är ju grundläggande för miljöarbetet i stort och arbetet med att utforma och prioritera miljöpolitiken. Även andra delar av politiken baseras ju också på miljöövervakningens resultat. Och den har ju till exempel en viktig roll i att utveckla och följa upp arbetet med de svenska miljömålen, men även när det gäller utvecklingen av miljökvalitetsnormer och bedömningsgrunder så spelar ju miljöövervakningen en stor roll. Och på internationell nivå så är resultaten för miljöövervakningen basen för internationell rapportering och officiell statistik om miljötillstånd. Och inom projektet Full koll på våra vatten så har Länsstyrelsen Uppsala bidragit med kompetens. Svensk vattenförvaltning baseras ju både på riskbedömningar, statusklassificeringar och miljökvalitetsnormer för vatten. Och det kommer vi få höra mer om den här konferensen också. Såväl den nationella och den regionala miljöövervakningen organiseras in i 10 programområden. Landskap, fjäll, skog, jordbruksmark, våtmarker, luft, miljögiftssamordning, hälsorelaterade miljöövervakning, kust och hav och sötvatten. Och varje programområde omfattar också flera olika delprogram. Och dessutom finns det nationella programmet biogeografisk uppföljning som bedriver miljöövervakning av 166 olika arter och 89 olika naturtyper. Och det är de arter och naturtyper som ingår i Natura 2000, alltså ett nätverk av skyddade områden som är gemensamt för hela EU. Den här uppföljningen ska ge en bild av bevarandestatusen för de här arterna och naturtyperna, och var sjätte år rapporteras resultaten från programmet in till EU för EUs art- och habitatdirektiv. Och där samordnar Länsstyrelsen i Uppsala den biogeografiska uppföljningen av mossor. Och även den biografiska övervakningen av gölgroda är förlagd till Uppsala län. Det har jag fått lära mig alldeles nyss. Självklart påverkar människan och vår livsstil vår miljö. Men ofta behövs ju mätningar över långa tidsperioder för att kunna se om en förändring orsakas av mänsklig påverkan eller en naturlig variation. Och just därför är ju miljöövervakning ett långsiktigt arbete som kräver uthållighet över tid. Miljöövervakningsprogrammen är också utformade med statistisk grund så att man kan genom analyser förutsäga efter hur lång tid och med vilken säkerhet man kan identifiera en förändring i miljön. Och det är viktigt att miljöövervakning har de resurser som krävs just för kontinuiteten. Annars kan det få ödesdigra konsekvenser för informationsinnehållet.
om övervakningsprogrammen tappar sin statistiska styrka och man till slut bara har data kvar, har vi något som kostar pengar att samla in men som saknar informationsvärde. Att undersöka och följa tillstånd i miljön över tid, det är en viktig del av länsstyrelsens miljöarbete. Resultaten används bland annat för att följa upp arbetet med miljömålen, som sagt, och för att upptäcka nya hot mot miljön och för att fungera som referensmaterial för andra typer av miljöstudier. Länsstyrelsen samverkar om flera olika gemensamma delprogram där ett län utgör samordnare för programmet. Uppsala län samordnar till exempel delprogrammet Vegetationsklädda grunda vikar i Botniska viken. Och på den här konferensen kommer ni att få del av det strategiska arbetet med hur man kommunicerar miljövakningens resultat och hur man faktiskt används i det politiska arbetet. Och det kommer att talas om hur man når ut till beslutsfattare nationellt och internationellt. Och ni kommer att ha en spännande workshop med temat inriktning på den framtida miljöövervakningen. Och det är något som bland annat handlar om e-DNA, vilket låter spännande och intressant. Och det blir en resultatorientering med stort antal nedslag i pågående miljöövervakning och som avslutning en utblick mot hur miljöövervakningen kan bidra till det globala åtagandet om att vända den negativa trenden för biologisk mångfald och till att stoppa utrotningen av djur och växter. Så, ett effektivt miljöarbete, det förutsätter bra data och kunskap om utvecklingen av vår livsmiljö. Och för oss på Länsstyrelsen, forskare på SLU och alla andra som jobbar med miljövakning inom kust, land och vatten så gäller det att göra våra resultat begripliga och att tydliggöra betydelsen av miljövakningens resultat. Och genom miljövakningsarbetet så kan vi samla data, göra analyser och förutse förändringar. Och det arbete som görs, det är en förutsättning för att vi ska kunna sätta in åtgärder och ta rätt beslut. Och därför är det som sker här oerhört viktigt för ett hållbart samhälle. Och får lägga till en sak till som är viktigt tycker jag också. Jag kommer just från en krisövning kring hur vi ska hantera kriser av olika slag. Och ni vet ju också vad som hände igår i Bryssel som accentuerar den här typen av frågor. Och där, liksom i alla andra sammanhang, så kommer en sak fram. Vikten av samverkan och samarbete. Det är vi duktiga på här i Uppsala tycker vi, i många olika avseenden. Men det gäller också på miljöområdet. Samarbete, samverkan över gränser, kommunikation med varandra, förståelse för varandra. Det är då vi också kan skapa goda resultat. Det gäller miljövakning, det gäller också miljöfrågorna i stort. Och kring de frågorna hoppas jag också att ni ska samtala under de här dagarna. Varmt välkomna till Uppsala och ha goda konferensdagar. Välkommen. Tackar. Stefan, jag tror att det här med samarbete och samverkan verkligen är en fråga som de två talare som kommer upp nu efter dig kommer att ta upp från Naturvårdsverket och Havs- och vattenmyndigheten. Så där tror jag verkligen att du gjorde en bra övergång till nästa talare. Men det slog mig det här med gölgroda. Har du sett någon gölgroda? Inte vad jag kan komma ihåg. Nej. Men det tycker jag, det är en bra grej för er som jobbar på Länsstyrelsen att ta med Stefan och titta på gölgrodor. Jag träffade en lantbrukare i Älvkarleby-trakten som nu ska återskapa våtmarker för gölgrodorna. Han har också beten på de här markerna, jättefina områden. Så att jag planerat in en dag jag ska gå ut till ett naturreservat och få en riktig hel dag. Det var en uppskjuten tyvärr. Jaha. Men då hoppas jag på gölgrodor. Jag ska beställa det alltså. Ja, okay. Det tycker jag definitivt. Nu när du har talare varm för ert arbete för... Grodor vet jag det, men just gölgroda. Den biogeografiska övervakningen som det heter. Din företrädare Göran Enander var ju en av dem som blev intervjuad i en underrapport till den förra miljöövervakningsutredningen. Han sa så här att miljöövervakning det är konservativ verksamhet och den ska delvis vara det. Men den är ju underfinansierad och du nämnde ju det här med hur viktigt det är att finansiera miljöövervakningen. En fråga som han tog upp där i den intervjun var ju att man kanske måste börja fundera på i de här banorna att förorenaren ska betala. Att det kanske finns också en möjlighet att ta in en intäkt från de som bidrar till olika miljöproblem.
i framtiden. Mm. Det här kanske är en fråga som framtida talare här ska komma in på också. Men jag tänkte, ni i publiken, är det någon som har en fråga till vår landshövding eller till den tillförordnade vicerektorn för den delen? Någon som vill ställa en fråga? Inga frågor? Men får jag bara kommentera det här med vikten av långsiktighet? Du nämnde ju här, Göran Ståhl nämnde om 100-åriga tidsserier för skogstaxering och liknande saker. Alltså det är ju, det finns ju någon slags infrastruktur som måste fungera. Och det är klart att visst kan man fundera på olika finansieringsprinciper. Men i grund och botten måste ju staten ta ansvar för det som är någon slags långsiktighet och bas för allting. Och där, det gäller statistik i stort, men det gäller inte minst på det här området. Så att jag tycker nog att i första hand så ska nog staten känna det stora ansvaret. Men visst kan man fundera på externa finansieringar, och det ska jag inte säga nej till. Om inte jag är så insatta i vad exakt man drar gränserna. Men staten måste stå för en infrastruktur, det grundläggande när det gäller de här typerna av frågor. Det tror jag är viktigt att slå fast. Det är bottenplattan. Ja, det var ju också en sak som Göran Enander sa, att man bryter ju inte en lång tidsserie riktigt hur som helst. Så det är ju också en väldigt viktig... Alla landshövningar är kloka på olika sätt. Ja, verkligen, verkligen. Där har vi en fråga. Jag får inte ställa fråga om Görel Grode nu. Nej, det gjorde ju jag för säkerhets skull. Ja. Jag tänkte sitta och lyssna på Lars Tysklind för att just få reda på vad som kommer hända framöver. Han har inte haft sitt föredrag än. Nej, tyvärr är jag borta imorgon på en chefsinternat. Men jag såg ut om det principiella. Att här är viktigt att vi har långa tidsserier, att staten tar ett ansvar, etc. etc. Så är jag faktiskt för dåligt insatt för att säga specifikt vad ska förändras och vad ska bli bättre. Men jag tror att uttaget hela, det finns ju vissa politiska skillnader och det svänger fram och tillbaka mellan olika regeringar. Men vissa saker tror jag man måste få alla begripa. Vissa saker måste fungera över tid. Sen kan man bråka om sista kronorna på olika områden. Det hör till liksom det politiska spelet. Men det är samma sak med statistik i allmänhet. Om man börjar rycka de här grundläggande grejerna, då går det inte att reparera sen. Va? Så att jag tror att det tror jag är en viktig principiell hållning man måste ha. Men jag vågar inte ge mina detaljer och avgöra dem. Kanske jag blir klokare efter Lars Tysklinds föredrag. För han ska ju tala om för oss hur det ska skjuta i framtiden när han har lyckats se upp en politisk majoritet. Visst var det så? Ja, det hoppas jag verkligen att han lyckas med. Eftersom jag också är med. Men du, Stefan, jag tänker att jag tjatade ju lite mycket om din föregångare Göran Enander här. Men han sa faktiskt en sak till i den här intervjun som var intressant. Apropå det här med framtiden, och det är att många andra länder har sån här non-target screening. Alltså att man tar blodprov till exempel från slumpmässiga människor och så samlar man på det. Man vet inte vad man ska ha det till. I USA finns det till exempel. Och där så sa Göran Enander, hade vi haft det i Sverige så hade vi kanske kunnat upptäcka PFAS-skandalen tidigare. Mm. Som ett exempel. Och det är ju viktigt tror jag att man... tänker lite stort i de här diskussionerna som ska vara imorgon. För det kanske är just era tankegångar om framtiden och framtidens miljöövervakning som kan ge goda input till politiker som Lars Tysklind och andra. Och till landshövdingar för den delen också. Ja, PFAS är ju en sån här fråga som vi håller koll på. Vi har ju en del problem och utmaningar i vårt län inom frågorna också. Nu ska jag faktiskt be Göran komma upp också, för ni ska få en present var. Titta, julafton. Och jag ska visa den här. Det här är en abborre. En bricka med en abborre. Och det är Roland Jonsson som är bosatt i Almunge. Som är en av våra riktigt duktiga naturkonstnärer. Han är också hedersdoktor här på SLU faktiskt.
För att förutom att måla natur på det här fantastiska sättet så jobbar han också med att återskapa fiskvandringsvägar för aspen, vår landskapsfisk, som du får titta på i Fyrisån i vår. Tack så. Tack så mycket för att ni kom hit och hälsade oss välkomna. Visst är den fin. Och nu så ska jag hälsa två personer upp på scenen. Det är så mycket som Marie-Louise Rydén som är chef på en enhet på Naturvårdsverket som heter så mycket som Kunskapssamordningsenheten. Det är den enhet som samordnar miljöövervakningen i Naturvårdsverket. Och sen så är det Mikael Krysell på Havs- och vattenmyndigheten. Och Mikael är chef för miljöövervakningsenheten på Havs- och vattenmyndigheten. Mikael och Marie-Louise, de kommer att få stå här och ha en dialog. Och det var några av er som såg att jag bar omkring på en tavla här. Det här är en väv som min farmor har gjort. Men jag glömde ta med mig den här tavlan där det stod 5 minuter kvar. Så att när det är lite tidsbrist här i slutet på er talare, då kommer jag sitta här nere och visa upp den här tavlan. Så ser ni det på ett tydligt sätt. Marie-Louise och Mikael, ni ska få berätta lite grann om varför vi behöver varandra och hur den nationella nivån och myndigheterna ser på arbetet med miljöövervakning nu och framåt. Och jag tänker att det är flera av er som kanske kommer ha en fråga till er två här efteråt. Så fundera på frågor medan ni lyssnar på Marie-Louise och Mikael. Välkomna. Tack så mycket. Ja, det var en P3-övergång från Stefan Attefall verkligen till vad vi tänkte att vi skulle säga. Vi hade på någon tanke så här att vårt huvudbudskap kan vara vi behöver varandra. Alltså, vi behöver varandra verkligen och vi kanske behöver varandra ännu mer nu. När det då, när vi har en tanke om att det är snålt med resurser. Vi behöver liksom vara effektiva i vårt samarbete. Och vi får inte fastna i att vi får mindre resurser och sörja över det. Det kan vi göra också och vi kan se till att försöka få mera pengar i de processer vi jobbar med det. Men i vårt dagliga så måste vi bli bättre på att göra mer eller lika mycket med mindre resurser. Och vi tror att samarbete är bra. Eller hur? Ja, jag får bäst jag håller med dem. <efter detta. laughs> Men så är det ju utan tvekan. Välkomna ska ni... Nej, det var inte bra. Jag lämnar den lappen. Men hur jobbar ni på HAV med miljöövervakning? Hur är ni liksom organiserade? Ja, vi har ju nu hittat på en ny grej här som vanligt. Vi har gått om idéer. Vi har en GD som nu har lämnat oss som hade väldigt mycket idéer. Och han slängde fram en bra idé här att vi skulle bli bättre på målstyrning på våran myndighet. Och vad betyder det? Det låter lite flummigt sådär. Men det betyder att vi har satt upp 3 stycken väldigt distinkta mål för hela myndigheten. Och de kopplar direkt till de 3 miljömål som vi är ansvariga för. Så de heter alltså renare hav och kust är det ena. Renare sötvatten är det andra. Och det tredje är någonting med vattenresurserna utnyttjas hållbart. Och de här 3 har vi som övergripande styrande mål för allting vi gör. Och det betyder att när vi sätter upp verksamhetsplanering nu så måste vi bevisa att varenda minut vi vill lägga kan på något sätt styra mot de här övergripande målen och vara till nytta för dem. Men det är faktiskt inte särskilt svårt. Med ett litet skohorn så här så får man in i stort sett allting där. Så att det är egentligen inte det viktiga med detta utan det viktiga är 2 helt andra saker skulle jag vilja påstå. 1.
att de som jobbar på myndigheten, inklusive alla ni som är våra utförare som vi anlitar, märker och känner att det finns ett sammanhang, att det man gör hänger ihop med någonting och att det leder till någonting i slutändan. Det finns ett tydligt mål med det vi gör. Vi står inte här och miljöövervakar bara för att det är skoj eller bara för att man alltid har gjort det eller bara för att någon i Bryssel har sagt att vi ska göra det, utan det är faktiskt för att vi ska nå någonstans och att vi tillsammans allihop behövs för att vi ska nå till de här målen. Och den andra viktiga saken som kommer in då, det är ju att vi kan använda detta för att förklara för andra varför vi håller på med övervakningen. Så att de inte tror det här att vi gör det för skojs skull eller för att vi alltid har gjort det eller för att någon i Bryssel har sagt. Utan att vi kan förklara för politiker, för allmänhet, för vem det nu än månde vara, varför vi håller på med olika saker och att det faktiskt är för att i slutändan ska vi göra nytta för miljön, vår gemensamma miljö i Sverige. Och det tror jag känns väldigt bra. Vi har ständigt tidigare haft de här diskussionerna med att vi behöver ett bättre sammanhang med det vi håller på med och känna att det här är faktiskt någonting som vi gör för att det är bra. Mm. Inte för att vi måste. Och nu så befinner vi oss i det här läget. Vi fick ju en budgetproposition här för en dryg månad sedan. Eller vad blir det? Ja, ni vet. 20 typ september brukar de komma. Gjorde de även i år. Och när vi tittar på den och försöker titta på den då med miljöövervakningsglasögon så ser vi ju att ja, men det ser ut att vara mer pengar. Eller nej, vänta nu. Vänta. Det var några nya områden som låg till. Aha. Och så tittar vi på, om vi bara tittar på de gamla områdena. Nej, då var det några miljoner mindre. Kanske typ 8 miljoner. Ja, men hur fördelar det sig då? Det går inte att se ännu. Vi måste vänta på julklappen. På regleringsbreven som myndigheterna får veckan innan jul. Där det liksom är tydligare hur vi ska fördelas. Eller hur budgeten har fördelats och vem som får vad och så vidare. Så som det är nu så vet inte vi egentligen hur mycket mindre blir det till Naturvårdsverket, till HaV, till länsstyrelser. Vi får se. Det är ju inget kul att vara i väntan, men det bara är så. Det är realiteten. Jag kan ju säga vad vi förväntar oss, ja. Men det vill inte du höra. Men det får vi se. Jag tror att du tror precis tvärtom. Nej, jag tror att jag tror att det kan vara så att man lyssnar och försöker tolka vad säger politikerna och så här. Det känns som att det ligger bra till på den där sidan. Det gör det. Ja, det återstår att se. Men i vilket fall som helst, även om vi skulle ligga kvar på samma nivå, så har vi haft en fruktansvärd inflation. Så att det är i praktiken en sänkning ändå hur de är bäst åt. Så då är det ju där, vad ska vi göra? Vi behöver ju bli bättre på att prioritera. Vi behöver bli bättre på att prioritera. Vi behöver bli bättre på att prioritera oavsett om vi får mer eller mindre resurser. För om vi säger att vi skulle få precis lika, så som flera har pratat om här nu, det kommer ju nya saker. Eller vi kanske borde gjort något annat för att PFAS hade varit känt då eller så. Så vi behöver ju egentligen skapa oss ett sorts utrymme för att kunna vara beredda på att göra nytt. Eller komma på, göra andra saker. Och det är ju så läskigt att tänka att man ska sluta med någonting. Hur gör vi ens det? Hur vågar vi sluta med någonting? Ja, jag tycker den där är jättesvår. Så då har vi bestämt oss, våra myndigheter på olika håll, att vi ska försöka hitta former för att prioritera. Vad gör ni på HaV? Ja, för just prioriteringar så... Ja, jag nämnde just det här målstyrningssystemet, men jag sa också att det är inte jättebra för att prioritera, för man kan klämma in allting där om man bara vill. Men vi håller på med lite mer konkreta saker också. Vi har ett projekt som vi kallar för 700-listeprojektet. Där har vi gett oss, nu ska jag inte svära, vi har gett oss någonting på att vi ska få ihop en lång lista på alla krav som finns på miljöövervakningen. Den akvatiska miljöövervakningen. Och när vi började lista upp alla saker så kom vi till en lista som var ungefär 700 poster lång. Det är alltså från olika direktiv, olika förordningar, miljöbalkar, rapporteringskrav från EU och allt vad det nu kan vara som ställer krav på vad vi måste göra. Sen har vi suttit och arbetat vidare med den där listan och den är nu cirka 960 rader lång. Så att det är rätt mycket som ska göras. Och utgående från den här listan så har vi då tittat på, vi har gjort en legal
analys. Vad är det av de här 960 sakerna som är verkliga hårda lagkrav? Och vad är det som är kanske lite mer frivilligt? Det är den första genomgången. Och sen har vi haft en genomgång ihop med förvaltningen. Framförallt på vår egen förvaltning på hav. Men vi har även tagit lite hjälp och det kommer mer av er utanför. För att titta på vilken nytta i miljön gör var en av de här 960-kraven. Det vill säga vi har jämfört det lite med vår målstruktur. Då, de här tre övergripande målen. Och det här kommer vi då, eller vi använder det redan för prioriteringar när vi funderar på vad vi ska göra nästa år. Och i varenda överenskommelse vi skriver med utförare, och vi skriver rätt många, så funderar vi på var passar detta in i den här listan. Är det verkligen nödvändigt? Går det att ändra på det? Går det att dra ner på det? Eller behöver vi göra mer? Det är den ena saken. Sen har vi, som Stefan redan nämnt, full koll på våra vatten. Det fruktade projektet som ni säkert känner till allihop. Det fortgår. Och det är extremt viktigt för att vi ska komma fram till precis vad det är vi behöver göra inom sötvattensdelen framförallt då. Men det kommer du att höra lite mer av Niklas Hansson, vår medarbetare på miljöövervakningen imorgon är det väl, eller om det är senare idag. Men han ska i alla fall prata om fullkoll, hur han tittar på om det vi gör idag är optimalt eller inte. Och jag kan ju föregå han lite där med att säga att han har hittat ställen där vi övervakar för lite. Det var inte särskilt överraskande. Men han har också hittat några ställen där vi övervakar för mycket. Så att vi kan sprida ut det på ett bättre sätt. Och med samma resurser få in mer information. Precis. HaV började och vi på Naturvårdsverket hörde talas om 700-punkterslistan. Och så tänkte vi att det är inte så att vi har ett mindre område. Men vi var nyfikna på den och tänkte att vi försöker. Men sen så gjorde vi inte det. Men vi har ju ett liknande tänk. Att vi behöver ju ha koll på all både nationell och internationell rapportering som vi hjälps åt med att göra. Både på regional och nationell nivå. Men vi tänker att det kan behöva till någonting annat också i det här arbetet med att prioritera. Och vi är precis i startgroparna. Vi tittar på lite närliggande länder. Vi har inlett en dialog med Norge. Vi ska hälsa på Finland. Ja, såna, och försöker prata inom EU. Finns det någon som har gjort ett lyckat liksom, tänk när det gäller att prioritera? Så vi får se var vi hamnar där. Men vi hoppas att våra tankar också kan vara andra till del när vi väl har kommit en bit. Och det andra som vi också har pratat om, det är ju det här som vi började med. Vi måste ju samarbeta, både liksom samverkan i olika slag, men också faktiskt bara att samarbeta. Och jag ser liksom en gammal kompis där uppe som har jobbat med samordning på miljöövervakningen på Naturvårdsverket. Och vi har ju fortsatt att utveckla detta arbete som tidigare medarbetare också har gjort. Och försöker liksom utveckla och bygga på det som fanns, men titta lite mera på vad kan behöva förändras. Saker har förändrats. Vi är ju på en länsstyrelse nu här också. För ett par år sedan så fick ju länen en så kallad dispositionsrätt. De fick pengarna själv. Tidigare hade de gått via Naturvårdsverket och så hade man fördelat ut det till länen. Vi håller på att ändra arbetssätt på grund av den där förändringen som egentligen, ja, hur stor var den? Vad betyder det egentligen för våra samarbeten och så vidare? Det håller vi på och fortfarande titta på. Och vi försöker också skapa liksom den här strukturen. Vad är ett år? Vad är de återkommande frågorna? Vad är det vi ska samarbeta om? Och hur gör vi det på ett bra sätt? Och när behöver vi mötas? Och vad är det vi pratar om vid de olika tillfällena? Vilka är det som behöver mötas? Basala frågor kan man ju tycka, men det är ju för att bygga ett nätverk och liksom en struktur som gör att vi kan bli bättre och samarbeta och få förhoppningsvis ut mera resultat, fast det kanske då blir det där tråkiga med att det blir mindre resurser och att vi har några kompisar att prata om. Hur ska vi tänka när vi ska göra någonting mindre för att få mer eller annat, eller
ja, den typen av diskussioner. Vi ser också att vi från nationell nivån, vi behöver nog steppa upp lite mot den regionala nivån och finnas till där mera för diskussioner. För även om det finns många bra diskussioner idag mellan regional och län, så tror vi att vi kan behöva fundera på om vi bör vara mer tillgängliga. Det kommer vi fundera lite grann på. Jag är ganska säker på att vi behöver göra någon typ av steppa upp. Trots att vi då är egna myndigheter, vi har våra egna resurser och vi ska göra våra egna prioriteringsarbeten. Men vi kan troligen dra hjälp av varandra mera. Eller hur? Ja, och det här relaterar ju direkt då till en annan gren som vi arbetar på. Vi har nämnt prioriteringar redan, vi har nämnt samarbete, men vi måste också komma in på effektivisering. Och delvis det här som också redan har nämnts med att få in pengar från andra källor. Några exempel på effektiviseringar som vi håller på med just nu, det är ett projekt som heter Begreppsharmoni. Där vi ska försöka så småningom ta fram en mer utvecklad ordlista. Och se till att alla är eniga om vad varje begrepp och vad varje ord betyder. Det finns en del sådana redan, men vi behöver komplettera det med specialuttryck som finns inom miljöövervakningen. Någonting annat som vi håller på med också, det är ett särskilt projekt för att effektivisera vår beställningsprocess. Väldigt många av er är medvetna om att vi, i alla fall från Havs- och vattenmyndigheten, har varit emellanåt ganska långsamma med att få ut överenskommelser och bidragsbeslut. Det beror ju delvis på att vi vill att de ska bli väldigt bra. Så att vi kan ju inte bara hasta ut dem och slänga ut pengarna. Men ändå, alltså, vi måste kunna göra detta ännu effektivare och ännu bättre. Och få ordning på sådana saker tidigare under året. Man ska inte behöva sitta och vänta till november innan man får en påskriven överenskommelse. Det fungerar eftersom vi har förtroende för varandra i allmänhet. Men så fort vi anlitar till exempel en privat firma så börjar de ju inte arbeta förrän det finns något påskrivet. Mm. Så att sådana saker måste vi också hålla på med. Mm. Och det här med att dra in pengar, det har vi redan god erfarenhet av faktiskt. Man kan ju rent principiellt fråga sig, är det verkligen vårt jobb att dra in externa medel? Eller ska vi rätta oss efter det som politiken säger? Säger de att vi ska ha mindre pengar så kanske det är det vi ska ha. Men vi har bestämt oss att i viss utsträckning så måste vi kunna dra in externa pengar också. Det finns till exempel något som heter EHFVF, Europeiska havs-, fiskeri- och vattenbruksfonden. Där det finns en del pengar som, och där har vi fått in, jag kommer inte ihåg exakt, men det tror jag 12 miljoner för årets arbete. Och det är ett ganska bra tillskott. Det är ju 10% av de pengarna vi har i övervakningsanslaget. Så att det gör skillnad. Det gör det. Och det är en måttlig ansträngning personellt att få in den typen av pengar. Ja. Så hur kan vi då bli bättre? Ja, men vi tänker att vi kan bli bättre genom att försöka samordna oss och hjälpa varandra, använda oss av goda exempel och bli effektivare beställare till exempel. Och någonting som vi också brukar prata om på Naturvårdsverket, det är ju att försöka också i olika sammanhang prata om nyttan av miljöövervakningen och liksom berätta om inte när miljöövervakningen hade funnits så hade det här inte hänt. Eller, och det här grundar ju sig på vad miljöövervakningen har gjort. Alltså vara så där lite, saluföra det här lite grann. För ibland så är det där som då är något sorts basalt och bara finns i botten som så självklart tills det är borta. Och då kanske det är för sent. Så någonstans så kan vi ju försöka hjälpas åt med det också. Att verkligen sprida förståelsen och nyttan utav den miljöövervakning vi har. För utan den så står vi oss slätt i många gånger när vi ska försöka fatta ett beslut. Ja, det var bra att du sa vi och inte dem. Nej, vi är precis en del av alltihop, det är samma. Förvaltningen är inte dem utan det är nej, vi. Men det är vi. Det är vi. Så. Ja.
Ja, men jag tror att vi är typ klara där, Maria. Nej, men vi ska ju vi får dialoga lite mer, men jag kommer med här. Mm. Jag har en sak jag vill gärna nämna innan, och det är Memphis. Ja. Och det är alltså inte den där staden i USA då, utan det är en konferens som vi anordnar den 9-10 november här i Stockholm, inte i Uppsala. Ni har kanske märkt, ja det har ni säkert, att vi har inte haft något havs- och vattenforum i år. Det återkommer säkert nästa år, men i år har vi bytt ut det mot den här Memphis-konferensen. Marine Environmental Monitoring Future Innovation Sustainability. Det handlar alltså om marin miljöövervakning. Och den kommer att ha precis samma tema som vi har här faktiskt. Det kommer att handla om framtiden. Ingen kommer att få komma dit och prata om resultat eller visa hur situationen ser ut i Östersjön. Och sådär. Då kommer jag personligen att kasta ut dem. Utan vi vill veta mer. Vad är det för nya metoder på gång? Vad finns det för nya möjligheter till samarbete om infrastruktur? Som Svea till exempel. Vi har gott om fartyg. Vi har gott om laboratorier och sådär. Men är de utnyttjade på rätt sätt? Den typen av frågor kommer vi att prata om då. Jag ser att landshövdingen ser lite intresserad ut. Han kanske vill komma och säga hej till hela. Det vore utmärkt. Det är inte så långt. Också. Stort tack för era reflektioner. Jag tänkte på några saker. Som gammal politiker så blir man ju glad att höra att Havs- och vattenmyndigheten faktiskt har använts av Fiskerifondens medel. Men det finns ju många fler fonder. Det finns ju strukturfonderna, det finns andra typer av life-pengar och så som också faktiskt kan användas till miljöövervakning mer. Är det någonting som vi borde bli bättre på? Ja, definitivt. Och vi har inte bara använt den här, vi har till och med tömt fonden. Det finns inga pengar kvar nästa år, vi har fått allihop. Ja, vi var jätte framgångsrika i att söka pengar där. Men vi tittar också på andra saker. Det kan ju vara... som du säger, LIFE, och det finns VR-projekt och allt möjligt där man kunde få in pengar. Så vi ska försöka tillsätta en särskild funktion för att leta efter sånt. För det och också man regionalt in. Ska man inte heller glömma bort LIDER-projekten som också kan vara inriktade mycket på hållbarhet. Där den offentliga sektorn kan samarbeta med privata och ideella aktörer för att utveckla det regionala arbetet. Jag tänkte på det här med vi behöver varandra. Mm. Det var ju ert viktiga budskap. I vilken mån behöver... Vi lyssnade ju på SLUs tillförordnade rektor här, eller vice rektor, Göran Ståhl tidigare. I vilken utsträckning behöver ni till exempel SLU i ert arbete att bli bättre med rapportering och det som du pratar om? Alltså vi har ju som tur var, vi träffas i olika sammanhang lite då och då. Jag träffar någon grupp som heter FOMAR nästa vecka. Det är ju jätteviktigt att vi får vara nära den liksom leverantören, eller man ska kalla er, för utav den största delen av miljöövervakning. Det är jätteviktigt. För att följa omvärldsförändringar och kunna få tankar om vad det är som händer. Så jag vet inte, det går liksom inte att nog säga vad viktigt det är att ha en välfungerande dialog på många olika nivåer. Ni kanske har anledning att prata mer vid fikat. Men det slog mig för att SLU är väldigt involverade i till exempel miljömålsrapporteringen på skogssidan. Men inte alls på samma sätt när det gäller Naturvårdsverkets rapportering. Så det kanske finns utvecklingsmöjligheter här och bättre samverkan. Jag tänkte på det som du pratade om inledningsvis. Tyckte jag var intressant. Det här med hur att vi gör ju den här av ett skäl. Ja. Det finns ju faktiskt väldigt stor anledning för oss att ägna oss åt miljöövervakning. Det har ju funnits det under lång tid. Men det finns också lagkrav. Vad var det? 700? 70. Ja, 960 är vi uppe i nu. Ja. 960 ja. Lagkrav. Lever vi upp till lagkraven? Nej. Nej. Vad är vi sämst på?
Just nu skulle jag säga söt- och grundvatten är mest eftersatt, men biologisk mångfald seglar upp som ännu värre. Ja, ålgrössängarna, ja, tänker jag på. Det finns mycket annat. Hur är det på Naturvårdsverkets sida? Hur lever ni upp till lagkraven? Om vi pratar internationell rapportering så var vi ju EEA, den europeiska miljömyndigheten, gör ju en mätning. Och vi var liksom bäst i klassen förra året. 100%, vi levererar på allt. Så här. Och vi har börjat fundera kring om det där är bra. Det kan ju vara så, det här, gud, får man säga så här. Men att vi kanske inte alltid behöver vara bäst i klassen, utan också våga tänka på, men vad är relevant att vi mäter? Vi ska så självklart göra den rapportering som EU kräver. Men i år var vi lite sämre. Jag tror att det låg på 83% eller något sånt. Mm. Och det behöver inte betyda att vi var sämre egentligen. Alltså det vi behöver också våga ifrågasätta, att vi behöver leverera där det verkligen är ett krav. Men vi har nog haft viss överleverans också. Och det behöver vi titta på. Och det gör vi. Rapporteringen är väl en sak, men sen är också lagkraven kan väl handla om annat än EU-rapporteringen. Ni har väl samma problem på biologisk mångfaldsområdet som man har på hav? Ja, det har vi. Mm. Det har vi. Mm. Är det någon som har några frågor till myndigheterna? Gun Rudqvist. Tack Maria. Gun Rudqvist, Stockholms universitet, Östersjöcentrum. Jag var bara nyfiken på att höra hur ni ser på delar av effektivisering, till exempel robotisering som ju KTH jobbar mycket med, PTC Grai och company. Det är klart att ni redan funderar på detta, men utveckla det gärna. Tack. Jag hörde inte exakt vad du sa där. Robotisering. Robotisering, ja, okej. AI. Hur kan vi dra nytta av AI? Ja, det var en intressant fråga. Vi tittar ju naturligtvis på alla möjliga möjligheter att effektivisera och förbättra, så att det är säkert en av dem. Vi har ju använt i vissa fall drönare och i den nya metoden för kartläggning av marina grunda habitat som vi har tänkt oss att introducera, eller som vi håller på att introducera, så kombinerar vi dykningar, drönare, flygplan och satelliter i en och samma metod för att lyckas göra det så effektivt som möjligt. Så att det är ju ett exempel i alla fall på när vi har använt, om man nu får kalla drönare för robotar, de är ju inte helt självflygande, men att det kommer säkert mer och mer och sånt, ja. Robotar, jag tror inte jag är rätt att veta. Jag är ibland lite för långt ifrån verksamheten, men jag vet att vi på Naturvårdsverket försöker förstås att tänka den nya tekniken, att använda oss av modern teknik för att samla in data. Vi tänker ju också på DNA och användning, det är också något sorts nytt sätt. Det går nog att se, vi kommer prata om det någon av de här dagarna, imorgon eller i övermorgon, vet inte. Men du får söka upp någon annan, tror jag, från Naturvårdsverket. Jag tänker att jag skulle kunna säga Ola Inge kanske, eller något sånt. Så kanske han kan säga lite mer. Ja, men viktig fråga, tror jag, när man pratar. Ja, jag har hört honom. Viktig fråga när man pratar om framtiden, att också utveckla teknik och möjligheter som står till buds. Mm. Ytterligare frågor? Ingen mer fråga? Nej, men då ska jag ju hämta två abborrar till er här. Det är väl tjusigt att ge en abborre till Havs- och vattenmyndigheten. Tack så mycket. Vatten är sötvatten, så att det arbetar vi med mycket. Tack så mycket. Och abborrar finns också i hela Östersjön. Mm. Jo. Tack. Tack. Tjusigt. Mm. Stort tack. Nu har vi fått en inledning om den nationella nivån, och vad är då inte viktigare än att gå vidare till politiken. Lars Tyskling är ordförande i miljömålsberedningen och liberal politiker.
Jag brukar säga att Lars är min enda chef just för tillfället. Jag är ledamot i miljömålsberedningen. Och frågan som har ställts till Lars är ju, hur kan miljömålsberedningen använda data från miljöövervakningen? Och jag tänker också i ett bredare perspektiv, hur arbetar miljömålsberedningen nu och hur kan politiker dra mer nytta och få mer kunskap om miljöövervakningen framåt? Lars, välkommen upp. Tack för det. Då ska jag ställa frågan, hur skiftar jag bild här? De ordnar bilden där uppe. Det är det, ja. Men hur skiftar jag? Sen kan jag stå här ändå. Ja, du kan stå här och så kan du använda den här lilla apparaten för att bläddra på dina bilder. Oj, så lätt. Ja, det är alltid bra att få ordning på tekniken först. Och du ser ju där bilderna. Ja, det ser jag. Men det är bra om det är samma sak. Ja, jag får tacka för inbjudan att komma hit. Och nu blev jag lite sådär, nästan lite, även om det kanske inte ligger för mig alltid, att bli lite nervig. Men man blir så fruktansvärt hypad där av landshövdingen att nu kommer sanningen och ljuset. Och tänkte jag, det var ju Buddha som såg sanningen och ljuset. Så att, men jag tror inte att ni kommer att uppleva det på det sättet. Den här frågan som jag fick här... Jag kanske ska ta lite grann av min egen bakgrund, tycker du, Maria? Alltså nu är jag ju förordnad som ordförande i miljömålsberedningen. Jag ska ta lite om vad det är för någonting, för det är inte heller en självklarhet. Ibland låter det som om vi just står för sanningen och ljuset, men det är inte så riktigt så heller, utan vi jobbar med att få fram någon typ av lösning i alla fall. Men min bakgrund är ju att jag har varit riksdagsledamot i 16 år fram till 2018. Har jobbat inom miljöområdet i princip hela tiden, även om jag har satt i lite olika utskott och så. Och sedan har jag efter den tiden har jag bland annat varit särskilt utredd för artskyddsutredningen. Så att man kan ju lite kring detta, men det här är ju lite svårare då när man har med sig andra än en själv då. Men då är man ju själv som särskild utredare. Sen man kan ju på den här frågan här, hur använder man det? Kan man säga att det är en självklarhet det här med kunskap. Liksom, vet man inte om man inte har fakta och så, liksom, vad grundar man på det? Då blir det egentligen bara massa teorier. Utan man får ju inte vara som inte ens som politiker får man ju vara faktaresistent. Utan man måste faktiskt grunda på något vis som att man har någon typ av verklighetsbild som man har gemensam. Sen kan man dra helt olika slutsatser av den verklighetsbilden, men man får åtminstone vara överens om att det är det här som är problemet. Sen kan man ha många lösningar på det. Så det enkla svaret är att det är ju självklart och naturligtvis har man i den förutsättningen att man har data och där har miljöövervakningen som har pågått under lång tid en väldigt viktig roll. Men jag tror ändå man får sätta in lite grann, eller jag ska försöka sätta in lite det här i sammanhanget med miljömålsberedningens arbete. Och nu är det säkert många av er som tycker att jag kanske ligger på någon slags mellanstadienivå, men ni får stå ut med det så ni andra känner att vi... Ja, om vi nu ska ha samma verklighetsbild menar jag, så får vi starta här. Då kan man ju säga så här, miljömålsberedningen, vad är det? Det är alltså en parlamentarisk beredning. Nu ska vi skifta bild. Ja, toppen. Vad är det? Jo, det är en parlamentarisk beredning som har funnits sedan 2010. Och parlamentarisk, att man kallar den sån, det är att till skillnad från många andra utredningar så finns här med då en representant för varje riksdagsparti. Och det gör ju att man jobbar med politisk förankring och samsyn under hela utredningens gång. Och nu är det ju 8 partier med i detta i sammanhanget. Och våran uppgift och syfte det är ju att ta fram underlag till regeringen för att kunna jobba med strategiskt och långsiktigt med de nationella miljömålen. Målen kan man ju fundera på och ändra på kanske även om man inte... Det är inte våran uppgift utan vi jobbar utifrån de mål som finns.
den typen av frågor som vi jobbar med, det är ju sådana frågor som, ja, det kanske är fel att säga att det inte hör hemma på myndighetsnivå, men jag tror att det liksom står så i direktiven att det kan inte avgöras på myndighetsnivå, utan det krävs en politisk förankring och politiska avväganden. Och som sagt, den här miljömålsberedningen har funnits från 2010, men vi har inte jobbat med samma sak sedan 2010. Och jag har faktiskt inte varit ordförande sedan 2010 eller utan sedan 2023. Utan miljömålsberedningen finns som institution, och sen så byter man ordförande, man byter ledamöter och man byter frågor. Det ska komma till sen vår nuvarande uppgift. Och jag kan nämna några tidigare uppgifter som ni säkert, som, eller uppdrag som miljömålsberedningen haft som jag tror speglar väldigt mycket om hur arbetet, liksom arbetets art. De två som jag har varit med tidigare som ledamot och representerade då mitt parti. Det var miljö eller klimatpolitiska ramverket. Det är väl under diskussion nu när naturligtvis när man börjar säga att EU kommer börja komma ikapp med sina mål och så vidare, men det var ändå, jag tror inte man skulle kunna klara den uppgiften om man inte hade, för det blev ju väldigt samsyn och den här miljöpolitiska ramverket gick faktiskt igenom riksdagen. Och jag tror utan miljömålsberedningens förberedande arbete här, när man har gnuggat på allting, så hade inte detta fungerat. Sen nästa uppdrag, det handlade ju om havet och havspolitiken, och den utredningen finns det väldigt mycket bra att hämta i, men den är väl inte lika, kan jag inte ge samma exempel på att den har fått samma genomslag då. Men även där finns det ju väldigt många förslag och sånt där man ändå fick fram den här politiska samsynen. Så att det bygger ju som sagt på det att man får nya uppgifter hela tiden. Miljömålsberedningens, vad är det vi ska göra då? Man kan väl säga lite kort att vi ska ta fram etappmål, styrmedel och åtgärder kopplat till våra miljömål då. Och att vi sen ska belysa det här ur både EU och internationellt perspektiv. Och naturligtvis idag är det ju mer aktuellt än någonsin att vi måste anpassa oss till den EU-lagstiftning som finns. Och jag kommer till de uppdragen vi har, de är ju strikt kopplade till. Och inte minst då så får vi säga att vi också ska jobba med att vara tydliga på och göra en gedigen konsekvensutredning. Och det är ju där som den politiska avvägningen kommer in, liksom vilka konsekvenser kan man acceptera och inte acceptera. Och det märker vi hela tiden att det är ju en ständig diskussion att alla vill framåt, men alla vill inte ta konsekvenserna och gå framåt. Det helt centrala i arbetet är att skapa det här forumet för dialog mellan, vi sitter ju inte och hittar på grejer själva liksom i ett sekretariat och ja, utan det är ju inte något ad hoc sånt, utan det handlar ju mycket om vi nu återgår till miljöövervakningssystemet bland annat, som skapar fakta och sånt, att vi måste ju ta till oss och ta del av all den fakta som finns och alla de vinklingar och ingångar som finns i den här politiken. Och då är det ju länsstyrelserna, det de statliga myndigheterna då, både Naturvårdsverket och HaV och många andra myndigheter också, Jordbruksverket inte minst, och även regioner och kommuner, ideella organisationer, och nu håller jag på att glömma bort näringslivet, det är jätteviktigt, och forskarsamhället. Så att allt det där är ju en väldigt bred dialog, och vi har ju en kader av experter och från många, inte från de statliga myndigheterna faktiskt, men det utgår vi ifrån att den kunskapen får vi ändå. Så att, men SLU är med på några ställen till exempel. Och så här, det här är ju en tydlig koppling till miljöövervakningssystemet, att den fakta som finns då, den måste vi få reda på. Inte minst måste vi få,
vi ställer frågan med jämna mellanrum så här med ja, under sista halvår, eller det första halvåret av utredningen, i alla fall de första 4 månaderna, vi ställt frågan till en den ena och andra. Vad tycker ni att miljömålsberedningen måste veta? För att liksom få ut alla på banan att om ni nu tycker att vi ska göra ett arbete som man kan använda sen, då måste ni tala om hur vi måste veta först, så att inte ni kommer sen, det här borde ni ha förstått, men utan det är ju den här dialogforumet som är oerhört viktigt. Ja, miljömålssystemet, det behöver vi inte ta så mycket, men vi utgår ifrån att det är en grundpelare eller en väldigt viktig del av vår miljöpolitik, och att vi har de generationsmålet och de 16 miljökvalitetsmålen som de är skrivna och de är ju beslutade av riksdagen, och så länge de inte ändras så är ju det den miljömässiga dimensionen av en hållbar utveckling, kan man väl säga. Att vi utgår från det. Och det är ju även en del i genomförandet av Sveriges genomförande agenda 2030. Så att det här är ju, det är nog viktigt att man inte ändrar man någonting, så ska man nog tänka efter ganska många gånger först då, så man inte spolar ut barnet med badvattnet. Så att säga. Miljömålssystemet är ju, ja, vad ska vi beskriva det? Det är ju ett, för det första så är det ju mål. En del blir beskrivade som visioner, men det är det ju inte, utan det är faktiskt mål där man beskriver ett framtida tillstånd som för riksdagen. Sen kan man ibland tycka att det känns kanske för allvarligt då, så att då kan man börja kalla det visioner, men det är mål som vi pratar om. Och systemet är ju ett mål- och resultatstyrningssystem. Mål är ju lätt att ha, men kan man inte visa resultaten, då står man sig ju slätt. Alltså, då vet man ju inte, man gjorde en massa åtgärder och man hade en massa andra strategier och så vidare. Men kan man inte på något sätt visa vad det går för resultat, då är det ju ganska, då är man ju, ja, då vet man ju inte vad som var bra och vad som var dåligt av det man gjorde. Liksom. Och därför krävs ju då att man har en väldigt systematisk uppföljning av miljöpolitiken och de åtgärder som görs, så ja, bara både för att man ska, men allting går ju inte åt fanders, utan man kan ju även i det här uppföljningen faktiskt se att det finns framgångar också. Man upptäcker ju både framgångar och på de ställen där man behöver sätta in ytterligare åtgärder för att komma framåt. Och då är det ju inte så svårt att koppla det då om till miljöövervakningens roll i miljömålssystemet. Det blev också en sån här liten fin övergång, tycker jag. Mm. För att även om nu pratar om att det var konservativt och att man liksom ja, att man kanske höll på med långa serier och sånt. Det här med långsiktighet är ju väldigt bra när man har de här serierna, för att bryter man en långsiktighet då, och sen kommer på att det där borde vi ha. Det är också en sån här sak som man verkligen måste fundera på innan man börjar bryta en långsiktighet i sammanhanget. Men jag vet ju att miljömålsberedningen under havsuppdraget var väldigt, ja, vi diskuterade mycket kring det här med tillgängligheten på miljöövervakning. Det görs väldigt mycket bra miljöövervakning, men hur, liksom, hur tillgänglig är den liksom, när man behöver den? Vi vet inte, man har inte gått riktigt vidare med de här förslagen, men där såg vi liksom en svaghet. Och även som jag skrivit här, att miljöövervakningsutredningen lyfte också fram en del saker då 2019, och bland annat det här kring att man måste att på något vis måste ytterligare tydliggöra liksom, mellan miljövakningen och uppföljningen av miljömålssystemet. Liksom, hur rör de ihop egentligen? Och det kan ju hända att det finns, att det inte riktigt går i takt på grund av att de har tillkommit vid olika tidpunkter. Så det kan ju, behöver inte vara svårare än så. Och så därför blir ju det här, vad ska man säga på en sån här konferens? När vi behöver ingen miljöövervakning, vi klarar det själva naturligtvis inte. Utan det här med fakta och kunskap, det är ju helt avgörande. Sen exakt var man får den ifrån, i vilket ögonblick. Det är ju inte så att
miljöövervakningen går att koppla direkt till vårt arbete, utan miljöövervakningens faktaunderlag är en stor del av vårt arbete. Sen måste man göra andra analyser och få andra uppgifter och så. Så att, skulle man stryka miljöövervakningen, jag tror att det skulle få ganska ödesdigra konsekvenser. Jag kan nästan inte blicka det framför mig, hur det skulle hända då liksom. Eftersom allting utgår ju från att man ändå utgår från tillståndet i miljön liksom. Och vet man inte om det, vad ska man göra? Vilka åtgärder ska man kunna göra om man inte ens vet var vi står någonstans liksom? Så ur den synpunkten så är ju miljöövervakningens roll ganska tydlig. Sen kan man, jag uppfattar det som att man ändå kunde fundera på att man kan göra, man behöver inte göra exakt som man alltid har gjort, utan att man faktiskt kan se att det är andra saker man behöver övervaka. Jag ska ta lite om vårt nuvarande uppdrag, och som jag sa, vi har ställt frågan under några månader, vad tycker du att miljömålsberedningen måste veta när vi har det uppdraget? Och det här handlar väldigt mycket om en strategi, hur jag skrev först hur med stora bokstäver det här, för att liksom verkligen betona att det är en hur-fråga. Men sen när jag såg det så tänkte jag så här, att hur med stora bokstäver, det skriver bara en rättshaverist, så att jag tog bort det och gick ner till små bokstäver igen. Men icke förty då, så är just detta huret väldigt viktigt då. Så att det är inte frågan om vi ska genomföra de här åtagandena gentemot EU, utan det är frågan om hur det ska gå till. Och det handlar då om biologisk mångfald. Vi har EUs gröna giv till exempel. Jag vet ju att Naturvårdsverket jobbar med strategier och så vidare. Så att det är ju därför vi har goda kontakter med myndigheterna kring detta. Vi måste ju få in den kunskapen. Sen handlar det om nettouttag av växthusgaser från markanvändningssektorn. Nu ser jag att jag inte har skrivit den där fina förkortningen LULUCF. Den ligger så bra när man säger den. Men Land Use Change and Forestry. Och det kan ju låta som att vi har två parallella uppdrag här, men det handlar ju väldigt mycket om att se att de här rör ihop. Man måste ha den utgångspunkten, i alla fall har jag alltid den utgångspunkten, att klimat och biologisk mångfald är liksom inte två frågor som man löser, utan man måste kunna se att det är två sidor på samma mynt, annars så att de hänger faktiskt väldigt mycket ihop liksom, och att man förhoppningsvis även kan hitta åtgärdsförslag och åtgärder där man vinner både biologisk mångfald och ökad kolindragning samtidigt. Sen är det inte så lätt som att vi bara ska, det här är ju huvuduppdraget där vi ska komma med förslagen hur vi ska, men det bygger också på att vi ska ta hänsyn till en massa andra samhällsintressen och aktörer, så att vi inte bara, ja, det handlar till exempel om försörjningstryggheten och livsmedelsstrategin och öka livsmedelsproduktion. Så det är ju inte bara att föreslå det att man nu slutar odla. Det handlar om landsbygdsutveckling och konkurrenskraft, energiförsörjning och inte minst då försvarsmakten och behov som har blivit väldigt aktualiserat nu under de spänningar som har uppstått i världen. Och så att det är också i vår utredning finns ju också försvarsmakten med, och vi har ju stora markägare också som Fortifikationsverket och vilka är mer som äger mark. Sveaskog är ett bolag, men statligt bolag. Men hur som helst då, så att det är ju för att när vi diskuterar kolinlagring, man hamnar för väldigt snabbt i skogen. Och det är samma sak med biologisk mångfald. Men vi försöker ju ändå hålla det här. Det handlar ju om landbaserade ekosystemen, att det så att inte jordbruksdelen försvinner, och det finns mycket andra delar än bara skogen och odlingslandskapet. Ett rikt odlingslandskap är oerhört viktigt. Och sen även, ja, vi ska ju även till exempel titta på sånt hur det hänger ihop med
samepolitiken och hur skogen och den typen av interaktion också då. Som jag sa så, det kan jag säga inom parentes, alltså, det lät som jag hade gjort så himla mycket, men det är nog det svåraste jag gett mig på. Mm. Jag tänkte det att det kan jag göra, så kan jag gå ut genom bakdörren sen om jag inte lyckas. Va? Så att det kan jag bära då. Men det är klart vi ska lyckas med detta. Och det är så lätt att se målkonflikterna. Men det är svårare att hitta synergierna. Men det är tydligt att vi har uppdrag att hitta synergierna. Och utan faktaunderlag så kommer vi hitta, målkonflikterna kommer vi att hitta utan vi kanske fakta, men inte synergieffekterna. Så att om vi nu pratar miljöövervakning och de dagar som ni ska ha är framför er. Så jag läste programmet och ser att det är väldigt många punkter som är viktiga att diskutera. Är det tavlan nu? Ja, du står och slår på tavlan bara. Mm. Undrar om jag har kommit i otakt här. Nej, ja, det här är bara liksom det här med för att visa. Det här är väl de miljökvalitetsmål som jag ser spontant framför mig som är direkt kopplade till vårt uppdrag. Liksom. Ja, sen så kommer ju naturligtvis generationsmålet finns ju också med överst. Och det är ju inte så. Det är ju som en övergripande sak egentligen. Mm. Ja, och jag vill återigen det här anknyta det här med kunskap. Jag träffade en gång någon som var emot någonting inom politiken och så skulle man ge dem kunskap hur det egentligen, det handlar faktiskt om ett reningsverk. Så det var inte riktigt så, men och det var när som inom kommunpolitiken och så skulle vi ändå visa att de skulle få åka på en resa till Norge och få se att ett sånt här verk faktiskt inte luktade någonting. Då fick jag svaret att nej, vi vill inget veta, vi vill leva i vår kamp. Mm. Och det har jag med mig, det liksom, man måste liksom kunna böja sig för kunskap och fakta liksom. Annars så, och i miljömålsberedningen så att kunna få fram den här samsynen och breda förankringen, det är ju det som jag ser framför mig då. Och så hoppas jag att jag ändå har nämnt att miljöövervakningen har en roll i detta som det är inte alltid man vet riktigt när den kommer in liksom. Hur har den här fakta kommit fram, i det genom miljöövervakningen eller genom någonting annat liksom, så att det är bara att fakta finns är ju så. Sen då kan jag ju faktiskt, ni är ju en kvalificerad församling här så att det kan jag inte tänka på något annat. Så att jag ställer frågan till er också. Så att när ni kommer på något som vi bör veta då, så är det ju bara att mejla hit eller ringa och tala om det. Så att vi vet det när vi jobbar med det. Annars så när vi är färdiga så blir det tråkigt att om vi hade kommit ett annat resultat om vi hade vetat. Det låter lite kanske underdånigt, men det är faktiskt så ödmjukt som det måste vara i det här läget och det här arbetet. Då tackar jag för det. Stort tack! Jag tar lite vatten. Jag tar lite vatten. Tack Lars! Det svåraste uppgiften du har haft i politiken. Var det så? Ja, alltså. Ja, det är på något vis. Det, på vissa lägen det är så mycket svart och vitt i många av de här frågorna. Liksom, att man inte försöker. Att, och vissa frågor har blivit väldigt polariserade helt i onödan. Och nu gäller det liksom att få ihop det där igen. Liksom, att det är inte så att. Om vi nu tar skogen då, det är ju lätt att hamna där att ja, men produktion och miljömål liksom, är det liksom helt som de går helt åt olika håll. Det är inte riktigt säkert alla gånger, utan det måste kunna gå att förena, eller det måste gå att förena, annars vet jag inte riktigt hur vi ska kunna uppnå det här överhuvudtaget. Så därför tycker jag det är svårt. Mm. Jag tyckte det var så intressant där med skogen.
Jag hade inte planerat att jag skulle ställa den här frågan till dig eller så. Men jag... Säkert inte, men du har en händelse med den boken. Ja, precis. Men det var inte för din skull egentligen. Men jag är också ordförande i Naturskyddsföreningen i Uppsala län. Och en av våra tidigare medlemmar och aktiva, Tord Ingmar, han lever ju inte längre, han dog för ett antal år sedan. Men han var Sveriges första kommunbiolog här i Uppsala. Och 1968 så skrev han tillsammans med två medarbetare en naturvårdsinventering av Uppsala trakten. I den här så finns det ett avsnitt om skogsbruket. Då står det så här. Med de utvecklingstendenser som finns hos skogsbruket i fråga om igenplantering, markberedning, planteringsmetoder, jämnåldriga och helt slutna enartskulturer, gödsling, avverkningsmetoder, låg slutavverkningsålder, vägar med mera, tror det var ofrånkomligt att normala skogsbruksmarker får en allt mer stereotyp artificiell karaktär. Och sen skriver han då, alltså 1968, att det ökade intressekonflikten mellan rationellt skogsbruk och naturvårdsintressen, den motiverar att större skogsområden måste skyddas. Det här är ju liksom exakt samma frågor som vi jobbar med idag. Samtidigt har det ju hänt väldigt mycket i skogsbruket. Man brukar ju säga att det var sämst på 70-talet. Och sen har det ju ändå blivit saker som har blivit bättre. Men samtidigt så har vi också en enorm konflikt inom det här området. Inte minst politiskt, men också mellan olika andra grupper. Ser du som miljömålsberedningens uppgift att försöka ändå skapa någon slags dialog kring det här? Ja, dialog är ju absolut nödvändigt. Och sen om man kan få samsyn efter den dialogen så har man ju vunnit ännu mer då. Men jag ser, nu är jag ju presenterad som politiker, men just i det här sammanhanget så känner jag med sin absoluta uppgift som ordförande att hitta de här och få igång den här typen av diskussioner. Och jag fick någon annan fråga tidigare, liksom, ja, som ni märker så har jag inte liksom ströjer inte massa förslag omkring mig. Jag tror det är det sämsta man kan göra, liksom, att börja med förslagen. Utan man måste börja med problemet och vara ens om problemet. För att annars så har man liksom en författad mening om saker och ting. Så att det kommer ju vara diskussioner, det kommer att finnas olika typer av skogar. Och vi har ju krav på oss att vara med och bidra till 30% skyddat mark och hav inom EU. Och det var av en tredje ska vara strikt skyddad. Så att vi är ganska duktiga på strikt skydd i Sverige. Jag tror nästan vi har gjort vår del, men att... Det beror på hur man ser det. Ja, jag är inte riktigt överens. Men, vi går inte in i polemik med det. Nu håller jag på nästan att slinta till det. Det som jag däremot så tänkte på, det var det som Marie-Louise och Mikael nämnde när de pratade, att just miljöövervakningen kring biologisk mångfald, där finns det mer att göra. Finns det också en anledning för miljömålsberedningen att peka på om det finns brister i miljöövervakningen? Det kan ju göra om vi hittar sånt om en händelse, men att det är ju inte huvudinriktningen då, utan att vi, men det är liksom, ska vi föreslå liksom etappmål eller strategi med etappmål och åtgärder och sånt, så kan ju en åtgärd kan ju faktiskt vara beroende av att man sen följer upp detta på ett systematiskt sätt, så att på det sättet så hamnar man ju i miljöövervakning. Så det kan ju skapa miljöövervakning. Lars, du ska ju åka härifrån idag, så du får inte vara med på de här gruppdiskussionerna. Nej. Som ska vara imorgon. Men tänker du, nu har du ju bjudit in alla här och hör av sig till miljömålsberedningen. Men tänker du att det finns någon särskild fråga när det gäller just framtidens miljöövervakning och miljöövervakningsarbetet som du tänker att du skulle vilja att man pratar om på de här gruppdiskussionerna imorgon? Något som jag, det jag nämnde kanske snuddar vi lite grann, det är det här att nu kanske jag pratar om en känsla då som ni får säga emot mig om jag har fel. Men det känns som att det är så många som håller på att övervaka miljön, allt från kommuner, regioner,
forskarsamhället, myndigheter och så vidare. Men vem har grepp på, liksom, på det vi vet? Liksom? Hur är tillgänglighetsfrågorna liksom, till den övervakning som finns? Vi behöver ju inte liksom uppfinna ny övervakning om den de facto finns någonstans i systemet. Men att man lätt ska kunna hitta var finns den någonstans. Och det har väl det här med värdmyndigheten? Nej. Datavärdskap, ja, precis det ordet. Att det kan förtydligas ytterligare då. Och vad det innebär då för olika frågor. Någon fråga till Lars? Oj, oj, oj. Ja. Där uppe. Tack. Hej Lars, det var ett jätteintressant föredrag som du höll och jag heter Eva Mikaelsson, Länsstyrelsen Västerbotten. Jag sitter också i RUS och brukar tänka mycket på det här med underlagen till miljömålsuppföljningen och så. Så jag skulle vilja vända på frågan som du ställer till oss. Vi kan absolut kanske skicka dig någonting som vi tänker, men är det något särskilt som du har tänkt på som du skulle vilja veta? För det är ganska många här som kanske skulle kunna leverera det. Ja, det var ju lite frapperande att man fick motfrågan. Ja, det var lite lömskt gjort. Ja. Bra fråga. Ja. Det är ju därför, eftersom man inte vet så vet man ju inte vad man saknar för kunskap. Men jag tycker att det man skulle vilja veta, det var ju hur vissa saker fungerade i vissa delar av landet och inte i andra liksom. Västerbotten har ju någon slags renommé om sig att de sköter saker och ting på nere i skogspolitiken på något bra sätt. Då. Men hur går det till? Liksom? Och varför är det liksom mer konflikter på andra ställen? Det skulle vara intressant att veta. Och det tror jag nog att vi har på dagordningen att vi tänker ta reda på också. Vi kanske kommer till Västerbotten och kollar lite. Vem vet? Ja, det var någon fråga här uppe. Viftade där uppe. Ja, hej, Jens Olsson, SLU. Ja, när du listar de här miljökvalitetsmålen här kopplat till era tilläggsuppdrag, då var det väldigt lite eller ingenting som handlar om vatten. Ska man då tolka det som att uppdraget handlar om specifikt terrester biologisk mångfald? Ja, så vatten tänker man inte på i det här fallet? Nej, alltså det står tydligt att det handlar om landbaserade ekosystem. Ja. Men i det här landbaserade ekosystemet så ingår båtmarker, så det är lite flytande. Det var helt oavsiktligt. Lite flytande. Ja. Helt oavsiktligt. Men, och då kanske det är ett annat dike kommer med också faktiskt. Men annars är det landbaserade ekosystem. Ja. Så det är riktigt uppfattat. Du är ju från den här landsdelen i närheten av Göteborg. Så man får väl köra en göteborgsvits nu då. Med tanke på abborren. Vad blir det om man korsar en abborre med en mört? Ja, jag är ju nästan halvnorman så jag har inte så mycket med Göteborg att göra. Jag bor uppe i andra änden. Ja. Abbört. Abbört. Ja. Ja. Hörrni, det är dags för kaffe och te och en stor applåd för Lars Tysklind. Tackar. Nu är det fikapaus och ni är välkomna in igen 16:30. Och var på plats då, för då kommer Gun Rudqvist att prata.
Hörs det när, nu hörs det när jag pratar. Jag har ju hjälp av min lilla dam här. Och det är ju en norsk dam. Och det passar ju bra sen för Leonard som ska prata efter Gunn här. Han är ju, jobbar ju i Oslo. Ja, jag vill säga välkomna tillbaka efter kaffe- och te-pausen. Nu ska vi få lyssna till en av våra föredragshållare som faktiskt inte ska prata om miljöövervakning. Vad tänker ni nu? Det här är ju ett miljöövervakningskonferensen nummer ett. Men Gunn Rudqvist från Östersjöcentrum som är policychef där. Hon ska prata om att överbrygga gapet mellan forskning och resten av samhället. Så det handlar ju mer om metoder för hur vi ska nå ut med information. Och där kan man ju tänka sig att oavsett om man sysslar med miljöövervakning eller andra typer av miljöarbete så kommer man ha ganska stor nytta av att lyssna på dig. Hoppas jag i alla fall. För nu ska jag... Gunnan. Varsågod, Gunn. Tack så mycket. Ja, det får vi hoppas att jag kan bidra med några små korn till inspiration till er workshop imorgon som jag kan tyvärr inte vara med på. Jag heter Gunn Rudqvist, finns till vardags på Stockholms universitets Östersjöcentrum. Det är lite extra kul tycker jag som agronom att stå i den här lokalen. Jag får ju sådana här vibrationer av när man satt och hade tentaskrivning för de olika raderna. Men det var ett tag sedan. När arrangörerna här hörde av sig och frågade, kan du komma och prata om det här? Så tänkte jag, men va? Det här är en miljöövervakningskonferens. Vad ska ni med mig till här? Och sen när jag fick förklara för mig lite mer tankegodset som Gunilla med flera då visade, vad ni ville göra på de här miljöövervakningsdagarna, så tänkte jag att, ja men absolut, jag kan försöka berätta om hur vi på Stockholms universitets Östersjöcentrum har försökt att jobba på ett i bästa fall strukturerat sätt med att få den kunskap som finns inom universiteten och andra kunskapsorganisationer att nå till bredare ut i samhället. Så att med det sagt så kommer ni inte att höra någonting om miljöövervakning på de här korta stunden. Och ni får jättegärna avbryta med frågor under tiden, eller vill du ha dem på slutet, Maria? De tar vi på slutet. De tar vi på slutet. Ja, nu får vi hålla oss till orden här då. Okej. Så jag tänkte idag lite grann prata om vad det är som vi har haft med oss som vi har känt har behövts för att kunna göra det här kontinuerliga arbetet med att föra ut kunskap. Det handlar om organisation och därmed väldigt mycket om mandat och uppdrag. Det handlar om personal med olika kompetenser. Det handlar naturligtvis om en massa olika arbetsmetoder. Jag kommer dra några exempel. Vi kommer komma tillbaka till pengar och tid förstås. Men också tillbaka till utbildning och övning. Och jag förutsätter nu på något vis att vi har ett gemensam syn på att ja, men det kommer att behövas mer arbete för att få den här kunskapen som ni alla bland annat sitter. Att komma närmare andra delar av samhället. Det kan vara beslutsfattare, det kan vara näringslivet, det kan vara den ideella sektorn eller var det nu ska ske en aktivitet. För jag vill nog ändå påstå att det finns ett glapp här som vi kan hjälpas åt och överbrygga på olika sätt. Jag måste nästan nog börja egentligen då säga något ord om Stockholms universitets Östersjöcentrum. Vi är naturligtvis en forskningsmiljö. Inte jag hör inte till den delen då. Men det är viktigt för att vi har ett uppdrag från SU centralt att bedriva forskning kring Östersjöns viktigaste miljöfrågor. Vilket gör att det är ganska speciellt på sätt och vis. För där har universitetet faktiskt gett forskningen en inriktning och ett uppdrag. Men vi har också uppdraget att sköta Askö. Hoppas många av er har varit ute på Askö, fältstationen som ligger utanför Trosa. Om inte annat så kan ni åka dit bara för att ha möten eller någonting. För man kan ju hyra in sig och sitta där. Fantastisk miljö förstås. Och sen kommer vi prata mycket om det som är den tredje cirkeln här som vi har kallat för policy och kommunikation. Och där kommer jag hålla mig en hel del. Men jag vill understryka att det här funkar inte om inte vi hade den där treenigheten. Jag kommer tillbaka till den.
Som jag sa så är syftet med centrumbildningen som har funnits sedan 2013 och som bildades av två existerande kroppar på SU som redan höll på mycket med marina frågor. Baltic Nest Institute, som ju många av er är i kontakt med bland annat i Helcom-processer, och Stockholms marina forskningscentrum som fanns på den tiden. Och det är ju inte så att den enda marina forskning som bedrivs på SU finns hos oss, tvärtom. Vi är den lilla gruppen, men vi har ett uppdrag då att vara koordinerande, samla forskning och vara en kraft i just utåtriktat arbete. Jag tror att det finns över 300 marina forskare på SU faktiskt. Men de jobbar ju med allt ifrån Antarktis till tropiska frågor. Men som sagt var, det här faktum att vi har en styrelse, vi har ett syfte som slås fast i ett antal stadgar med mål. Och det är otroligt viktigt för det arbete vi ska göra, för det betyder att vi har uppdraget. Och faktiskt, åtminstone till de forskarna som faktiskt fysiskt är anställda på Östersjöcentrum, där kan man faktiskt komma och säga att ja, det ingår i din uppdragsbeskrivning att du ska jobba jättemycket med utåtriktat arbete. Det ingår ju alla universitetsuppdrag, men det är oerhört svårt för många forskare att ha tid och möjlighet till detta. Så vi har nog med den här snart 10 års erfarenhet att det är centralt att det finns en målsättning. Vi kommer tillbaka till det som du, Mikael, pratade om, att tydliga mål ger sammanhang. Och vi kan hela tiden koppla tillbaka till våra mål och säga, men det här gör vi. Jag åker till övervakningsdagarna här i Uppsala, för det har ett syfte i hur vi jobbar med de här frågorna. Och den här treenigheten då, varför är den så central? Det här att kroka arm. Jag tycker jag har pratat dialog och samverkan här. Och för oss har det visat sig vara en enorm nyckelfaktor i huruvida vi är lite framgångsrika på vissa områden eller inte. För det är ingen av oss, vare sig vi jobbar som rena kommunikatörer eller om vi jobbar som forskare eller jobbar som jag och mina kollegor gör mer med att hålla en omvärldsspaning. Ingen av oss kan lösa det här tillsammans. Men det är när vi krokar arm som vi blir lite starkare. Och vi blir det tack vare att vi kan förstå och svara på de här frågorna jag återkommer till. Vem kommunicerar vi med, varför och hur paketerar vi för att komma lite närmare målet? Några andra nyckelord som vi hela tiden har med oss är de här tre. Långsiktighet, snabbfotade och att uppfinna hjulet på nytt, paketera om. Det kan ju vara lite nästan som motsatsförhållande, långsiktighet och snabbfotade. Men med långsiktighet menar jag att jag skulle säga att det i genomsnitt tar 10 år att förändra en politisk process och driva en process från A till B. Och det betyder ju att du måste hålla på med den här frågan om och om igen. Och så jobbar du lite med den och så ser du plötsligt en möjlighet att ja, men nu gör de någonting på EU-kommissionen som berör min fråga. Då agerar jag. Och sen kanske inte händer någonting på 6 månader och så blossar det upp och där är man och agerar igen. Så det gäller att vara långsiktig i arbetet och inte tro att man löser någonting på en liten kampanj eller ett litet utspel. Det händer inte. Och samtidigt som man gör det där lite envetet och tjatigt så måste man vara väldigt snabbfotad. Och med det menar jag att vi märker ju när vi har mycket dialog med beslutsfattare till exempel att man har behov av att få hjälp från forskningen. Men det är inte alltid bara den här hjälpen med att säga att kanske som miljömålsberedning behöver jobba. Ja, men vi behöver en underlagsrapport kring det här. Du får 6 månader på dig. Utan det är allt för ofta folk ringer till oss och säger så här. Ja, hej, jag jobbar som politisk tjänsteman för det här partiet. Imorgon ska min partiledare gå upp och driva den här frågan i en interpellation med ministern. Kan du ge mig lite underlag? Och det är imorgon. Då går det inte att säga att jag måste forska i 6 månader på detta. Utan då gäller det att ha antingen skaffa sig snabbt en syntes, leta fram de forskare som kan någonting och försöka hoppas på att de har tid att ta 20 minuters samtal med den här personen eller skriva 3 punkter eller vad det kan vara. Den typen av snabbfotad hubb behöver man också vara. Och det där kommer ju naturligtvis från att man har frågat beslutsfattare och andra, vad vill ni ha? Vad behöver ni? Och då kommer de tillbaka till den här snabbfotade grejen. Och den tredje punkten, den hänger ihop med långsiktigheten.
att liksom paketera om. Ja, men nu är det möjligt att prata om strömming. Ja, men då kan vi prata om strömming på det här sättet. Då får vi göra ett blått paket till den här målgruppen. Och sen för kanske 2 år sedan, då gick det bara om att prata om strömming i förhållande till någon annan fråga. Foder, fisk eller vad det kan ha varit. Då fick vi göra ett grönt paket, kanske lite avlångt. Men frågan är densamma. Och där har ju forskningen en roll att hela tiden våga tänka anpassat. Och ta den här gamla kunskapen och sätta den i verket nu. Ta dioxinfrågan som ju varit jätteaktuell för många, många år sedan och supermycket jobbat med och så vidare. Nu poppar den ju upp igen. Och nu går man till forskare och säger, nej, dioxin, det har inte jag hållit på med på jättelänge. Jag har redan gått vidare till andra frågor. Men det betyder ju inte att den där gamla kunskapen måste tas fram och paketeras igen. Så det därför är att uppfinna hjulet på nytt väldigt centralt. När vi tänker så där på Östersjöcentrum, ja, men när ska vi försöka kommunicera då? Då gör vi det utifrån 2 olika utgångspunkter kan man säga. Dels så kan det vara att det finns en policyprocess eller en samhällsdebatt där vi känner att nej, men här finns ju massa kunskap, varför finns inte den med? Och då är det dags att göra någonting. Eller så kan det vara åt andra hållet, som vi alldeles nyss kollegor till mig som var ute och visade att de hade hittat jättespännande bubblor i havet som transporterar metan. Det var en ny forskning som behövde komma fram. Och det är de 2 utgångspunkterna då. Och sen för alla er som håller på med kommunikation är det här de klassiska frågorna. Ja, men varför gör man detta? Till vem vill vi prata? Och när och hur? Och i varföret, där kommer då folk som kanske har min bakgrund lite mer in att ha en spaning i omvärlden. Det kan vara att ja, men man får ta reda på att den här frågan är så himla relevant nu för att ska vi ta avloppsdirektivet på EU-nivå? Idag har miljöministrarna möte, hade miljöministrarna på EU-nivå möte och rådet satte ner sina fötter kring vad man tyckte om revidering av avloppsdirektivet. Den där typen av kontext måste man ju hela tiden ha med sig. Plus ovanpå det vad forskningen kan säga, bu eller bä. Och när vi pratar om vem, då är det ju alla de här naturligtvis. Det kan vara näringen, det kan vara olika lantbrukare, det kan vara fiskeindustrin, det kan vara svenska regeringen, det kan vara EU-folket både på olika gruppnivåer, det kan vara parlamentarikerna både på EU och så vidare. Så att det är ju inte så noga om vem det är, men alla de här är nåbara. Det var precis som Lars skrev upp. Ring till dem, prata med dem, ställ frågor till dem. Man behöver inte ens ha ett svar när man kontaktar dem. Man kan bara fråga dem, ja, men vad vill du ha av forskningen? Vad behöver du? Jag kan hjälpa dig med någonting. Så att det där tror jag är en jätteviktig fråga. Ibland har jag upplevt att det finns en för stor respekt där ute. Man tror att de här kan vi nog inte ringa till. Jo, det går jättebra. Man kan bara ringa till EUs tjänsteman som håller på med avloppsdirektivet och fråga, vad gör ni? Vad tror ni? Vad kan ni? Behöver ni någon hjälp med någonting? Så det är allting. Det mesta är ett samtal bort, ska jag säga. Vi träffade en parlamentariker på EU-nivå som sa till oss att jag har suttit här i Europaparlamentet i 30 år. Det här är första gången ett universitet kommer till mig och säger men jag har faktiskt forskning som jag tycker att du ska veta någonting om. Och för oss så speglade det där det som vi hela tiden stöter på. Ett underskott av alla kunniga människor som är där ute och tar för sig och pratar om sin sak. Och vi borde alla, känner jag, lite grann lära oss av industrilobbyisterna. De är jättebra på det här. De är jätteduktiga på att nå fram med sina budskap. Men jag tror att vi alla som kommer från den klassiska kunskapssidan, vi är lite för försiktiga. Och vi behöver att ta för oss lite mer och faktiskt våga och försöka skaffa oss tid till att vara ute och prata om de här grejerna. Och vad gör vi då i praktiken? Vad försöker vi tänka? Ja, det börjar alltid i en kunskapssyntes förstås. Och den kan ju ha olika former. Jag återkommer lite grann till policy briefs som vi tycker är ett verktyg som funkar väldigt bra. Vi försöker också jobba med att besvara remisser. Och det kan vara sådana här open consultations som EU-kommissionen håller eller remisser från den svenska världen. Men
Vi gör inte det som det enda sättet att föra fram vår synpunkt. För att gör man bara det i remissvaret, då är det nästan alltid för sent i en process. Jag skulle vilja säga att svara på en remiss, det viktigaste med det är att själv tydliggöra vad man tycker. För att sen kan man använda det tyckandet i en massa andra sammanhang när man ska påverka folk. Och då samlar man sina åsikter och man kommer överens. För det blir i praktiken så att man kopplar in alla berörda forskare och så har man massor med möten och så går man igenom remissen och så kokas det ner och så kanske blir det 10 sammanfattande punkter och sen blir det massor med text som man skickar in. Men de där 10 punkterna, de återanvänds ju. De man sen vågar prata om när man är ute. Och det är de som till exempel en forskare som inte alls har med frågan göra men kanske träffar en nyckelperson ändå kan säga, ja men det här tyckte forskarna på SU om den här frågan. För att om du bara svarar på remissen, då är du för sent ute. När remissen är ute, då är det mesta redan bestämt skulle jag vilja hävda. Så gör vi massor av seminarier och konferenser. Jag hoppas att ni får vårt nyhetsbrev. Då kan ni följa vår Baltic Breakfast en onsdag i månaden. Vi pratade om de här metanbubblorna sist. Och nästa gång blir det strömmingen i Rigabukten 15 november. Jag har gjort lite reklam för den också. Det är en god frukost, men man kan också följa det på nätet om man vill. Men jag vill inte underskatta de personliga mötena. Det är jätteviktigt att man träffar folk och pratar med folk och framförallt frågar folk igen. Men vad vill ni? Vad behöver ni? Det är det där att komma med den öppna frågan och inte alltid vara så bestämd över vad man tycker. Sen jobbar vi naturligtvis klassiskt med debattartiklar och öppna brev och social media och sådär. Policy briefen är en väldigt bra verktyg av hur vi tyckt. Vi skriver dem alltid på svenska och engelska. Det som skiljer dem från ett faktablad är bara att vi är tydliga med att sätta ner policyrekommendationer. Och vad det ska stå i den här är det naturligtvis forskarna som bestämmer. Och det som kommunikatörerna bidrar med är att hitta språkbruket som funkar. Och få fram det där budskapet. Och det ska också vara tydligt vilken forskare eller vilka man ska vända sig till om man vill veta mer. Och det som vi som sitter mer på policy-sidan kan bidra med är ju naturligtvis att lägga ut kontexten. Jo, men den här är viktig som policy-brief för att detta pågår. Och det är klart att vi blir ju inte jätteledsna när vi ser att en riksdagsledamot faktiskt står med policy-briefen i riksdagen under en debatt och läser och sen tar det... Pratar om den här frågan, det handlar om ålar i det här sammanhanget. Och sen så går vidare till ministern och säger, den här tycker jag att du ska läsa. Då måste jag erkänna att vi är lite nöjda. För då känner jag, åtminstone har den här budskapet kommit fram hit långt. Sen om det händer någonting av det är nästa fråga. Så varje gång man planerar så här, vad ska man göra? Hur ska jag få ut det här budskapet? Då tycker jag att den stora utmaningen hela tiden är att sätta ett realistiskt mål. För att tack och lov så är vi så många aktörer som droppar i den här förändringsbyttan allihop. Och vi vill alla att ålfisket ska upphöra till exempel. Och då är vi många som puttar där. Och det är ju otroligt svårt att veta. Vad gjorde vi för skillnad? Så det som jag tycker vi kämpar allra mest med det är att sätta ett realistiskt mål i vårt arbete. Vad är det som vi kan påverka? Jo, men vi kanske kan avgränsa vår påverkan till det här. Och då är det där vi ska göra skillnad om det går. Så här är bara några exempel på aktiviteter. Vi gör väldigt mycket seminarier och sådana här grejer. Vi försöker ge forskarna där en plattform att berätta om viktiga frågor. Det är forskarnas plattform. Vi kan vara där och ställa frågor och liksom vara moderatorer och liknande. Men det är forskarnas plattform. Och den bilden ner till, vad blir det, på höger sida där. Det där var inför EU-valet förra gången där vi bad olika politiska partier att tycka till i vissa havsintressanta frågor. Och det är vi snart dags igen att göra så man funderar på vad man ska göra nästa. Vi ser också till att forskarna faktiskt är i Bryssel. Blir inbjudna helst naturligtvis och går inte det då får vi se till att åka dit. Och ordna våra egna möten med nyckelspelare.
Här har vi till vänster Emma Underman som numera jobbar på Naturvårdsverket, en miljökemist. Och det var i samband med avloppsfrågor. Och sen är det Henrik Svedäng som var fiskforskare som var inbjuden till en hearing i Europaparlamentet och pratade om läget för de olika arter. Och skälet till att vi blev inbjudna, det var ju intressant för oss att försöka ta reda på det, men varför hittade ni så här forskarna i Sverige som hade hållit på med detta? För det var inte bara Östersjöfrågor på den här hearingen. Då visade det sig att genom att de tittade på vilka organisationer som hade svarat på EU-kommissionens remisser, det som de kallas för open consultations, då är det nästan bara näringen som svarar på dessa. Akademin är nästan inte där. Men när de då hittade akademin, då tänkte de, ja men bra, vi behöver ha akademin på den här spelplanen, vi bjuder in dem. Och det där har upprepat sig ett antal gånger. På det sättet så har också Kristina Rudén som är professor i regulatorisk ekotoxikologi på SO. Hon har också hamnat i high level group på EU-sidan som ska titta på kemikaliestrategin. Och det där skedde också tack vare att hon har varit ute och varit aktiv och besvarat och tyckt till. Och det är en jättebra yta för henne att sitta och diskutera forskningsresultat. Klassisk media förstås. Det handlar väldigt mycket om fisk som exempel. Och det handlar ju inte bara om att nå ut till politiska beslutsfattare. Det handlar också om att skapa hos allmänheten kännedom om frågorna. Många aktörer har ju bidragit nu till att strömmingsfrågan är så aktuell. Jag märker det bland annat när man bara rent privat träffar folk och de får höra vad man jobbar med och säger de, åh, strömming, säger de då. Det pratas liksom om strömming på ett helt annat sätt. Och det tror jag var skälet till att den nuvarande regeringen igår valde att presentera vad man tycker om fiskkvoterna. Inte bara som en rad i regeringens underlagsdokument som ligger på hemsidan, utan i en debattartikel i Aftonbladet. Och det är ett mått på hur het den här frågan är just nu. Nu pratar vi strömming. Och det är naturligtvis inte ett resultat av en aktivitet. Det är ju ett resultat av många aktörers jobb under lång tid med att på olika sätt lyfta den här situationen. Jag tog med slutligen bara som ett exempel. Nu håller Maria upp tavlan, men jag tror jag hinner mitt exempel här. Eftersom Lars har varit här så tänkte jag bara som ett exempel. Hur jobbade vi med miljömålsberedningen? En av de förra som Lars nämnde som har hav, som hade hav som uppdrag. Och det är ett exempel på den här långsiktigheten. Alltså, den som hade hav som uppdrag, den kom igång 19. Och då visste vi att ordförande och det lilla sekretariat som fanns, alla de var superduktiga redan på havsfrågor. Så vi började med att ringa till dem och fråga, ni är ju jättebra på havsfrågor, men vad behöver ni forskningen till nu då? Då sa de, nej men då vill vi ha korta sittningar med forskare som där vi kan få ställa alla informella frågor och få höra det allra senaste. Ja, ja bra, då ordnar vi det på tema, övergödning, bla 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 och så vidare. Och sen kom det fram att ja, men man vill ha underlagsrapporter. Då lades det ut i uppdrag. Det var inte bara Stockholms universitet utan det var ju flera olika aktörer som tog fram bra underlagsrapporter. Och sen drog vi ihop en massa forskare på SU och sa till dem, nu har de fått all kunskap. Nu går beredningen in i förslagsfas. Vad tycker ni forskare att beredningen ska föreslå? Så blev det en långt Excel-ark med förslag som vi försökte koppla till miljömål, vi försökte koppla dem till budgetkostnad och var skulle man kunna ta pengarna som vi levererade in som underlag till beredningen. Och då jag tror att det var det här arbetet som var det viktiga. För sen naturligtvis när betänkandet kom, då gjorde vi frukostseminarium om det och vi svarade på remissen. Men jag tror att vi hade mer större inverkan i det tidiga arbetet. Så avslutningsvis. Det är ju en utmaning att forskare ska ha tid kring för detta. Och forskare är jättenyfikna på hur man gör. Så vi håller också mycket utbildningar, både mot institutionerna på SU, men också gentemot studenterna. Lektioner kring policy science issues. Och vill man från ett vetenskapligt perspektiv studera lite grann om en sån här metod är framgångsrik, då finns det tre bra studier som har tittat på metoden som sådan.
Och de landade i den här, som jag skulle vilja bara avsluta med, att man behöver ett effektivt ledarskap, som jag pratade om redan. Man måste ha pengar till detta. Forskarna själva måste ha tid och pengar. Man måste sätta målen. Och det är inte dumt att även ha några omvärldsanalytiker på plats. Och det var även Östersjöcentrums erfarenhet att när de anställde ytterligare en yrkeskategori så blev det lite bättre ändå. Men det var igen då, ingen av oss hade kunnat göra det tillsammans om vi inte krokar arm. Så att avslutningsvis, ni får hemskt gärna kontakta oss. Här är jag och mina kollegor. Och vi ägnar oss ju då åt sånt här som policyanalytiker. Vi har en generell kunskap om forskningsområdet. Vi är bättre på vad som händer i omvärlden. Vi vet hur beslut fattas. Vi har ganska goda nätverk. Och vi är bra på att identifiera vem som behöver vetenskaplig kunskap när. Vi kan facilitera det här. Och vi engagerar oss i samhällsdiskussioner. Tack för att ni lyssnade. Vilken fantastiskt bra, tycker jag i alla fall. Vilket fantastiskt föredrag. Jag tänker att det finns någon fråga kanske. Är någon som har en fråga? Elin? Hej, Elin Ångman, Mälarens vattenvårdsförbund. Nu pratar du mycket om hur forskningen når ut till olika målgrupper. Och jag bara undrar, går någonting åt andra hållet? Du pratar om den här paketeringen och sådär. Får målgrupperna säga till forskarna vilken forskning som behövs så att det blir relevant forskning? Absolut. Det är grundfråga tycker jag när man startar sin dialog. Att ställa den öppna frågan, vad behöver du? Och det kan ju vara både den kortsiktiga hjälpen med någonting, men lika mycket det långsiktiga perspektivet. Så det är helt en nyckelfråga tycker jag, att man inte är så himla låst i att komma med en färdig lösning, utan också lyssna till den mottagaren. Vad finns hos er? Vad är det ni pratar om? Och du ser resultat åt det hållet också, för nu ser du resultat att ni har nått ut åt ena hållet. Ändrar sig forskarna? Forskar de på andra saker, tror du? Det är mycket svårare att bedöma tycker jag, för att där har man ju så mycket andra faktorer som påverkar. Vad vill forskningsråden ge pengar till? Vad har den här gruppen för kompetens och liknande? Så jag tycker det är lite svårt att utvärdera faktiskt. Forskningen ska ju vara lite fri också. Absolut, ja. Självklart. Man vill ju inte som politiker hålla på att beställa forskning hur som helst. Men jag tänkte att du sa en sak som var väldigt viktig, och det är att man kan lära sig av de här industrilobbyisterna om hur man ska arbeta för att påverka politiker. Och just det här att skapa ett intresse. Att möta en politiker där politikern befinner sig. Det är ju ganska viktigt. Och att våga göra det också. Mm. Det tycker jag att du tog upp på ett bra sätt. Men en sak som jag märkte när jag var i riksdagen och riksdagsledamot, det var att det var otroligt få politiker som har någon slags naturvetenskaplig bakgrund. Mm, okay. Mm. Hur möter man alla de här politikerna som inte har den här grunden att stå på, som är naturvetenskap? Alltså, det är väldigt, väldigt viktigt att du tar upp den här frågan, för jag brukar säga ibland att det känns som att man behöver vara bättre på att ställa sig i varandras skor på något vis. Va? Mm. Ja, här förstår jag hur politiken har det och vad är det politiken måste fatta ett beslut om. Och då hör jag ibland forskaren säga att jo, men om politiken är här och så behöver politiken hjälp med att veta om jag ska gå till där hållet eller åt det där hållet. Och så frågar man forskaren, men känner ni att ni kan ge den riktningsvisaren? Jo, visst. Det är klart att de ska åt det här hållet. Ja, men kan vi säga då? Ja, men det kanske är dit, va? Mm. Och då tror jag det finns ett glapp mellan när man här är nöjd med att ha riktningen. Mm. Och då finns det liksom både hos politikerna en förståelse, måste de ha en förståelse för den här verkligheten. Och vice versa då. Mm. Och när man träffar många politiker som naturligtvis inte som du säger. Man är inte politiker för man är expert på marina frågor. Man är politiker av en del andra skäl också. Men det är då man kan hjälpa till med att ha material som är tillgängligt. För att jag tror ingen av oss tror att man kan läsa en vetenskaplig artikel och förstå utan det. Utan det måste syntetiseras och förpackas så att det berör mottagaren. Mm.
För jag tror inte då att det räcker med kunskap. Det måste också beröra på något sätt. Det kan vara en sån enkel sak att man är lite mer intresserad av skydd av stränderna eller strandskyddet om man till exempel har en båt. Kanske, men vet. Till exempel. Ja. Du, Gun, du ska få en abborre. Tack så mycket för det. Tack. Stort tack för att du kom. Leonard Sandin, välkommen upp. Leonard, du är ju en väldigt intressant person, tycker vi och arrangörerna. För att du har ju en bakgrund här på SLU. Ja, jag har varit här i 23 år. I 23 år har han varit här. Bara det, en applåd. Men nu är du i Oslo. Du är assisterande forskningschef på Norsk institutt för naturforskning. Det är bra det. Var det en bra uttalande? Jag brukar försöka säga biträdande. Jag tycker inte om att vara assisterande. Okay. Men det är lite detsamma. Ah, ja. Same, same. Mm. Du ska få prata om hur får vi beslutsfattare att förstå vikten av miljöövervakning. Och det är ju så spännande att få lyssna på dig, för du har ju varit med i så många olika sammanhang. Välkommen. Tack för det. Tack för att jag fick komma hit och prata om det här. Gunilla, vi får prata om det här efteråt. En sak jag vill säga. Jag har försökt göra det här lite interaktivt. Nu har ni suttit ganska still. Sådär. Så att, om ni har mobiltelefon eller dator, ta fram den. Om en liten stund ska ni få svara på två. Kanske enkla frågor, kanske svåra frågor, vad vet jag. Via Menti eller Mentimeter. Som sagt, Lena Sandin heter jag. Jag jobbar som biträdande forskningschef på Norsk institutt för naturforskning i Oslo. För jag känner en hel del av er. En gammal doktorand som sitter här till och med som är huvudanledare för. Väldigt trevligt. Ska vi se om jag kan byta. Där kan jag byta. Jag har inte pratat med Gun innan överhuvudtaget. Men en hel del av de sakerna jag kommer säga kommer tillbaka från det Gun sa helt klart. Jag kör det här på norska för det blir lite, sa ni något ni kan liksom tänka på och ta med hem. Det här är mitt budskap, det kommer nu. När ni ska kommunicera, vem vill ni kommunicera med? Vad vill ni kommunicera? När i tiden passar att kommunicera? Och hur ska ni kommunicera? Det är mitt budskap. Men för att komma dit så har jag suttit på min kammare och funderat. För den här frågan som jag fick av Gunilla, den är sjutton inte enkel alltså. Tycker jag i alla fall. För mig har den varit svår av lite olika anledningar. Jag kommer tillbaka till det. Men som en del av vad jag ska säga så passar det in i det att jag faktiskt berättar lite om det institutet jag kommer ifrån. Så Norsk institutt för naturforskning. För de av er som vet vad jag gjort tidigare så var jag på ett annat institut som heter Norsk institutt för vannforskning, NIVA. Så jag bytte från NIVA till NINA. Bytte en bokstav i min mailadress vilket rörde till det för väldigt många. Men nu är jag på NINA som forskar på natur och samspelet mellan natur och samhälle. Restaurering, naturbaserade lösningar, klimat, naturmångfald, ekosystemtjänster, ekologiskt tillstånd, kartläggning, övervakning, genetisk analys, miljö-DNA, stordata, rumslig analys, GIS, synteser och förmedling är några av de sakerna som vi jobbar med. Och vi är en egen stiftelse, äger oss själva med 330 forskare ungefär på 5 orter i Norge. Huvudkontor i Trondheim, jag sitter i Oslo. Så har ni något intressant ni vill göra på natursidan, något forskning eller miljöövervakningsaktigt så hör av er så ska vi kunna hitta någonting. Det här med beslutsfattare, vad är det för någonting? Det var liksom min första fråga i det här när jag skulle försöka besvara Gunillas fråga. Hur vi får beslutsfattare förstå vikten av miljöövervakning. Vad är en beslutsfattare? Någon som på grund av sin maktställning har befogenhet att fatta ett beslut. Helt enkelt. Och det kan vara många olika personer eller saker. Så jag tänkte att ni skulle få fundera lite på det. Istället för att jag ska ge er svaret. För
Ni sitter ju på massa olika ställen med massa olika kunskap och massa olika idéer kring det här. Så om ni försöker gå in på den här Menti-sidan. Så hoppas jag att jag kan få hjälp, för jag kan nog inte... Kan jag få hjälp där uppifrån och starta? Menti. Ja, den kommer upp när om man får igång det. Vill den inte? Ajajaj. Spännande. Tror vi att det går? Det ser svårt ut. Okej, okay, då får vi nog helt enkelt göra så att vi hoppar över det kanske. Vad tråkigt. Jag hade i alla fall två frågor som jag hade tänkt att ställa. Den ena handlar om vilka beslutsfattare är viktiga utifrån er verksamhet. Är det internationellt, som Gun pratade om, är det Bryssel som är... Är det där de beslutsfattare som ni är intresserade av att interagera med eller ha kontakt med eller påverka på något sätt? Sitter de där? Sitter de i riksdagen? Sitter de på, är det landshövding, länsstyrelse, kommuner eller är det privat sektor? Den ni vill kommunicera med, var finns den personen eller de personerna? Det var första frågan. Och andra frågan som kanske är ännu viktigare. Varför vill vi få beslutsfattare att förstå vikten av miljöövervakning? Alltså, var vill vi komma någonstans? Vad är det vi vill uppnå? Är det att vi har ett miljöövervakningsprogram som vill fortsätta att driva av en eller annan anledning? Är det någon typ av data, information, kunskap vi vill få fram? Är det någon... Vart vill vi nå med det vi... Det vi driver med miljöövervakningen. Den första frågan då. Vem är mottagaren av ditt budskap? Och vet du vem mottagaren är? Vet du vem det är du ska försöka nå? Ja, jag hade ett projekt, ett nordiskt projekt. När jag sökte det projektet så tillsammans med några kollegor så hade jag ingen aning om vad det skulle leda till. Men det handlar om att på den politiska agendan så har termen eller ordet naturbaserade lösningar kommit upp ganska mycket. Det blir mer och mer, det händer mer och mer saker på det området. Vi vann ett anbud från Nordiska ministerrådet och jobba med det och ta reda på vad vet vi om naturbaserade lösningar och vad behöver vi veta både när det gäller forskning, policy och tillämpning, alltså saker som händer ute i samhället. Och det var inte bättre, vill jag på att säga, att när vi var klara med det projektet då, så blev vi nerbjudna till Bryssel hålla föredrag tillsammans med Norges klimat- och miljöminister. Han byttes ut häromdagen och blev utrikesminister. Han var väldigt intresserad av de här frågorna, Espen Barth Moe. Nu blev det någon som kommer från oljan, så vi får se vad det blir för miljöminister istället. Och ett antal personer med mycket inflytande på det här området. Men och vi höll föredrag, vi pratade lite med varandra. Man hinner ju inte säga så mycket på en sån stund. Men en sak som jag tänkt på mycket efter jag höll det föredraget var att förutom då vi som stod där uppe och pratade och kanske fick 2 minuter att prata med de här beslutsfattarna efteråt, så satt ju massor med folk i salen där. Och vem, och det är tillbaka lite till det faktiskt Gun sa också, vi vet ju inte den kunskapen vi kommer med eller det budskapet vi vill sprida. Vem är det som faktiskt kommer att plocka upp det här? Jag menar, en anledning för mig att komma hit och prata idag är att ni sitter här allihopa. Jag har en möjlighet att prata med er och på något vis interagera med er. Och det finns en teori eller en modell kan man säga som heter 6 degrees of separation.
Och ganska ofta av någon anledning så brukar man ta Kevin Bacon som, liksom, som en idé om hur man kan testa det här då. Så i steg ett så är det alla skådespelare i Hollywood som har spelat i samma film som Kevin Bacon, de är i steg ett. Alla skådespelare som har spelat i samma film som de skådespelarna, de är nu nivå två. Och tanken är då att på sex steg så kan du nå alla som har spelat i någon film i Hollywood. Och det är lite detsamma både med när jag pratar i Bryssel eller när jag pratar här. Även om jag får ut något form av budskap till er eller fick fram någon form av budskap till dem där, så vet man ju inte när ramlar den poletten ner någonstans i det här systemet. Man vet ju inte när det kommer att hända, om det kommer att hända. Och hur man i sådana fall har påverkat det. Så, och det var det jag slet med lite när jag försökte sätta ihop den här presentationen. Beslutsfattare, de ska förstå vikten av miljöövervakning. Men jag undrar om vi inte kanske måste vända på den frågan lite grann och säga, vad är det vi kan bidra med som gör deras liv och värld lättare, som sen gör att de kommer till oss och säger miljövakningen är viktig, vi vill att ni gör det här. Så jag har en kollega i Oslo, den andra chefen där som heter Laila White. Hon har jobbat på klimat- och miljödepartementet i Norge länge innan hon gick över till Nina, och jag försökte fråga henne, vad bryr sig då beslutsfattare om? Vad är det de vill ha? Och politiker, till syvende och sist är det väl väljarna som är liksom, man vill ha de där rösterna för att kunna fortsätta kanske med sitt jobb och driva sitt uppdrag. Men man är också intresserad av saker som budget och kostnader. Finns pengarna till det man vill göra eller inte? Ser man saker, allting som kostnader? Vad kan man göra på den sidan? Kan man få ner kostnaderna kanske? Vilka storskaliga nationella internationella saker påverkar det jobbet man har? De policy och lagar som finns. Vad händer på den internationella arenan? Är man väldigt intresserad av internationellt arbete som tidigare miljöministern i Norge till exempel var? Och drev de frågorna internationellt så ville han ju också att det skulle hända i Norge. Så han, när han jobbade med naturbaserad lösning internationellt, så gick han hem till de norska myndigheterna och sa, okej, vad gör vi här i Norge? Någonting måste de då plocka fram att de håller på med det här. Men även småskaligt och kommunalt till exempel. Många av besluten och det som påverkar vår natur sker ju faktiskt småskaligt. Alltså på den, i det kommunala området. En annan viktig fråga utifrån min synpunkt. Jag är med på den här bilden. Om ni tittar uppe till höger där står någon i blått med en vit keps. Det är jag. Det här var ett EU-projekt vi drev för länge sedan som handlade om ramdirektivet för vatten. Vi var ett antal forskare från hela Europa som möttes och försökte titta på hur vi jobbar med olika metoder. Hur inte kalibrerar vi vad vi gör? Hur ser vi till att det vi gör på miljövakningssidan går att använda i fler än ett land? Från vår synvinkel då, om vi står vid den där floden i Frankrike och diskuterar ganska nördigt kan man ju säga då, hur ska vi göra med hovar, hur ska vi göra med ditten och datten, hur tar vi prover och sådär. Om vi då tänker den som bekostar miljöövervakning där i någon annan ände eller tar beslut om hur vi ska driva med miljöövervakning eller inte. Sannolikheten att den bryr sig om provtagningsmetoder för bottenfauna är ju ganska låg, eller hur? Så det gäller ju att ta den frågeställning man har eller det intresset man har eller det man vill, den fråga man vill driva och försöka vända på den igen då. Hur får vi det här till att bli någonting som den personen förstår och som är intresserad av? Och en annan sak som jag har lärt mig i det här arbetet, tillbaka också lite till vad som har sagts tidigare. Att väldigt ofta så finns det inte så mycket miljöförståelse eller naturförståelse bakom för beslutsfattarna då. Så man måste lägga fram det på ett sätt som de kan förstå. Nästa steg i det här då är, det gäller ju att ha ett budskap. Vad vill vi att det här budskapet ska leda till? Och det måste vara ganska enkelt. Man pratar om elevator pitch. Alltså om du åker två eller tre våningar med någon i en hiss så ska du kunna lägga fram ditt budskap och kunna förklara vad det är du vill. Men jag tror att det måste vara ännu enklare än så. Mitt budskap är ju fyra ord, eller hur? Det är det jag börjar med. Vem, vad, hur och när. Och sen gäller det då
Min farmor sa när jag var liten att jag var envis som en rödgris. Det är därför jag är en rödgris där. Upprepa, upprepa, upprepa. Om du har ett budskap som du vill få ut, så i de sammanhangen där du kan, så få ut det budskapet. Pröva och testa det budskapet. Och du vet aldrig, som sagt, när den här poletten kommer ramla ner. När det du vill ska hända kommer att hända. I det här nordiska projektet vi hade, så bland annat så tittar vi på de policies som fanns för naturbaserade lösningar i Norden då. Och det vi kom fram till var att alla nordiska länder hade någon form av policy. De kallade det inte alltid naturbaserade lösningar, det kunde heta blågröna lösningar eller någonting annat. Men det enda landet som hade någonting i lagstiftningen var Norge. Och det vi då bestämde oss för när vi hade kommit fram till det var att, eller det vi konstaterade var att det fanns lagstiftning i Norge, men ingen visste hur den, vad som skedde med den. Alltså hände det någonting? Implementerades lagstiftningen ute i kommunerna och i regionerna överhuvudtaget? Då sa vi okej, den frågan, det är den frågan vi ska driva. Vi vill genomföra ett projekt där vi kan gå ut och testa och se, fråga dem helt enkelt. Vad har ni gjort? Vad händer? Händer det någonting på det här området? Så i alla föredrag vi höll så sa vi, det här är den frågan. Det här är det vi vill. Och ett halvår senare ungefär så kom det då från Miljödirektoratet ett anbud eller utlysning på att titta på den frågan och se, vad gör vi? Men då hade vi gemensamt i gruppen bestämt att det är det här vi vill. Det är det här vi vill driva. Det är den här frågan vi vill ta upp då. Ett spännande foto. Det ska vara ett fönster där, men det kanske är stängt just nu. Det fönstret. Det är window of opportunity, men just nu är det stängt. Så kanske ännu bättre att komma ihåg det på det sättet. För det här med när, återigen då. När är de här personerna tillbaka till då Laila som jobbar på klima- och miljödepartementet i Norge tidigare. När är då den här mottagaren mottaglig för det här budskapet du vill komma med? När kan du leverera det? När fattas besluten? Till exempel, när sätts budgeten? Eller när bestämmer man sig för någonting? För kommer du utanför det här fönstret, då spelar det ingen roll hur smart den här idén är eller hur bra du kan tala om för folk att det här är det vi ska göra. De säger, ja, absolut, men det går ju inte just nu. Nu är det stängt. Det här fönstret är stängt. Så ha någon aning om när. Sen kan man hålla på och tjata och sen så förr eller senare kanske det här fönstret öppnas igen. Då. Men i vissa lägen är det ju stängt och då går det inte att göra någonting. Är budgeten satt så är det inte så mycket att göra för nästa budgetår då. En annan viktig sak i det här då är de som ska ta den här besluten. Hur ser det ut för dem, även för er då? För det är ju någonting, jag kommer i nästa slide till lite vad vi har gjort rent praktiskt. Men alla har ju mycket saker de gör. Alltså tidspressen är stor. Man ska kunna en massa saker. Kanske det området man driver med är dåligt finansierat. Det är press uppifrån, det är många som vill påverka och man har mycket man ska leverera. Så i det här bruset och flödet av allting då, så ska man dels få någon då att engagera sig på något sätt. Förstå den här frågan och sen försöka då driva någon sorts beslut i en värld där massor av saker händer hela tiden. Och då tänker jag att man får jobba brett. Och det är väl det vi har försökt göra då på olika sätt. Och som sagt, det här är ju tillbaks till liksom, vad har man för tid? Vilka frågor är det man vill driva? Vad tycker man är viktigt? Men det vi har gjort då är, vi skrev då den här rapporten som är till vänster från er sätt. Och sen utifrån den då och att Nordisk ministerråd tyckte det var en viktig fråga, så har vi och jag varit ute och pratat väldigt, väldigt mycket. Vi har skrivit en policy brief. Om den har någon effekt eller inte, det vet jag inte. Men den finns där i alla fall och vi försöker när vi kan tala om att det här är någonting vi gör. Nina har en väldigt bra podcastserie som heter Naturligtvis. Vi har gjort ett podcastavsnitt i den förstås. Så att vi försöker på olika sätt nå ut med de frågorna vi jobbar med. Och de frågorna vi vill försöka få upp intresset för. Sen finns det ju massor med andra metoder. Senaste konferensen jag var på så var det en som live-tecknade hela konferensen. Och gjorde massor med superfina sådana teckningar som ni ser här till vänster. Som man kan sprida på olika sätt. Vi jobbar på Nina väldigt mycket med GIS-data. Och få ut olika typer av data som allmänheten i princip kan kunna titta på. Till exempel
temperatur i Oslo, hur ser det ut? Var finns grönområdena? Var finns massa andra saker där? En annan sak som vi sliter ganska mycket med, vi har ett projekt nu från ett annat projekt från Nordisk ministerråd där vi ska försöka ta fram en handbok för naturbaserade lösningar, och en sak som vi sliter mycket med i den gruppen då är vilket språk är det vi använder? Vad är vårt språk och vad är andra språk? För det är ju fortfarande så att vi vill förmedla någonting till den här personen som ska ta ett beslut. Det viktiga är att den förstår vad vi säger. Risken är ju att vi pratar på ett språk, om det nu är ett forskarspråk eller ett myndighetsspråk eller vad det nu är, som inte når fram. Därför att deras språk ser annorlunda ut. Politikerspråket ser annorlunda ut. En myndighetsspråket som ser annorlunda ut än forskningsspråket. Det är de vi vill nå fram till. Eller hur? Så vi måste tänka på hur vi kommunicerar med dem. Hopp. Jag hade en till liten video. Eller jag hade en video här. Men de var alldeles bleka ansikten när jag sa att jag ville visa en YouTube-video när det här streamas på YouTube. Så det lovade jag att det skulle jag absolut inte göra. Men om man tänker riktigt långsiktigt så är ju frågan då. Är det nästa generation som är vår räddning? Är vi redan förlorade? Är det framtiden ligger där borta någonstans? Så den här videon som jag skulle visa, det är... Nina är med i någonting som heter Miljöhjältarna, och i det här lilla avsnittet, otroligt gulligt, så är det en liten flicka som är ute med en forskare på huldrejakt. De letar efter såna här långskäggiga lavar som heter huldre på norska, som också är ju, alltså skogsrån i princip. Alltså. Ni får gå in där och titta på den, den är 1,5–2 minuter lång. I alltihop då, om jag ska försöka knyta ihop det lite, komma tillbaka lite till miljövakningen när jag pratar ganska övergripande, så tänker jag från min sida då att de frågorna vi jobbar med och ni jobbar med, de är ju superviktiga. Titta på stormen Hans i Norge, så stora förödelser, ett vattenkraftverk som man i princip sprängde för att det var så mycket vatten så det gick inte att hålla. En annan fråga då som jag ska komma väldigt kort till. När jag växte upp så hade vi, eller har fortfarande, ett landställe nere på Södertörn. När vi åkte ner dit med bilen så såg man på telefontrådarna fullt med ladusvalor. Det var hur mycket som helst. Åker jag där idag så är det inte en enda svala. Så är inte en enda svala längre. Och det finns något som heter Shifting Baseline Syndrome. Alltså att det man är uppväxt med, det man är van vid, det ser man som det naturliga, det vanliga. Det är så det ska vara. Så att allt det här med historiska data, hur det såg ut förr i tiden. Vad är liksom naturligt? Vad är? Jag vet, för länge sedan så hörde jag ett föredrag. Och då var det någon som hade någon präst som hade skrivit på 1600-talet att folk hade kommit till honom och klagat på att fisket hade blivit så dåligt. Det här då, den övre bilden är från Indonesien och den undre är från Mexiko. Men i princip då, som man frågat fiskare av olika ålder. Hur tycker ni att fisket är idag? Är det bra eller är det, liksom, var det annorlunda förr? Och de äldre fiskarna tycker allihop att det har blivit mycket, mycket sämre. Men för de unga fiskarna så är det naturliga. Den fisken som finns är den fisken som finns, har det alltid varit. Så det är en fråga som jag tänker att den får vi liksom inte glömma bort i det här. Att vi har liksom vi måste komma ihåg hur det har varit förut. Men det finns också en massa möjligheter. Det finns drönare, det finns eDNA som kommer att föredrag om senare. Och det här med att jobba med data tillsammans då. Vi publicerade en artikel ganska nyligen med data från hela Europa. Titta på bottenfauna faktiskt. Och vad som har hänt sedan 70-80-talet. Vad tänker jag då om framtiden? Jag är nästan klar. Om framtiden. Vad kan man liksom tänka från miljövakningssidan? Vad skulle vi kunna göra? Eller vad skulle ni kunna göra? Vad skulle ni kunna driva? Och en sida där jag ser att det saknas ganska mycket, det är åtgärdsutvärdering. Vi har våra tidsserier, vi tittar på hur det har sett ut över tid. Men vad händer när vi genomför åtgärder? Kostnadseffektivitet på åtgärder. Vi får höra ganska ofta att
privat näringsliv, de står där, de vill komma in, de vill hjälpa till, men de vill veta att det fungerar. De vill inte satsa pengar om de inte vet att det här kommer fungera. Så att vi blir bättre på att visa det vi gör. Och också, vi har ju en begränsad penning på oss. Om vi har 5 olika saker vi skulle kunna göra, vilken ska vi göra? Vet vi vilken åtgärd som är den bästa? Ibland kanske, men inte alltid. Klimatförändringsfrågan förstås, invasiva arter. Vi har massor med stora datasätt vi kan jobba med och få ut mer av. Historiska datasätt, kopplingen mellan naturvetare och samhällsvetare. Och någonting som vi precis har börjat jobba med på Nina en del. Green justice, alltså rättvisefrågorna kopplat till miljö. Jag har gjort en ganska stor studie, jag har inte varit med i den. Men där man tittar på Oslo, var har vi grönområdena i Oslo? Var bor de socioekonomi klass 1 kontra 3 och 4? Och de rika bor i de områdena där det är grönt. Och där det är bättre temperatur. Allra sist. Den här gjorde jag med en sån AI. KI heter det på norska. Kunstig intelligens. Häromdagen. Jag bad den ta fram en robotkvinna som flugfiskar en elektrisk ål. Och det här blev resultatet. Jag tror att på ett eller annat sätt, och det kommer väl kanske upp imorgon, så kommer det revolutionera vad vi gör och hur vi gör det. Alltså, både när det gäller processer av bilder eller drönarbilder eller vad det nu är, men även på själva datainsamlingssidan. Så, igen. Vem, vad, när och hur? Tack. Stanna. Otroligt intressant tycker jag. Jag skulle vilja lägga till det här med politiker som du var inne på. Det är ju inte bara politiker som är beslutsfattare, men de är ju en grupp. Mm. Och jag tycker att det var väldigt bra att vända på bilden. Och man kan tänka sig, vad vill politikerna av er? Eller ja, alla som är här. Men en sak som jag tycker är väldigt viktigt när det gäller politiker, om jag får tala för mig själv, det är ju att man ska komma ihåg att det finns en väldigt stor konkurrens mellan politiker. Att det inte alltid är en fördel att samla ihop många politiker från många olika partier och försöka ge dem information tillsammans. Utan de vill ha någonting just för mig. För att man behöver få liksom glänsa och synas och märkas. Så det kan vara bra att lägga till din lista. Är det någon som har en fråga till Leonard? Ja, där. Det kommer en mikrofon. För att vara snäll, Ingmar. Nej. Är det din gamla doktorand? Eller? Okej då, du får vara elak du vill. Ja, precis, tack. Ingmar Näslund här, Länsstyrelsen Jämtland. Jag tänkte bara, det som du nu vill åstadkomma, det innebär ju ibland politiska ställningstagande åt det ena eller andra hållet. Liksom. På något sätt har Nina, och det gäller egentligen även det förra föredraget, har Nina eller ni som jobbar med de här, ska vi säga, opinionsbildande försöken eller aktiviteterna, har ni någon styrning åt vilket håll ska ni och hur väljer ni ut objekten? Jag menar, ni kan ju underlåta att ta med någon intressant undersökning och så tar ni med en annan istället som då ger ett annat resultat. Någonstans måste någon bestämma någon policy eller någon idé åt vilket håll ska vi gå. Men ni är ju oberoende forskningsinstitut i grunden. Det är det som är liksom utgångspunkten. Men på något sätt hamnar ni i politiska ställningstaganden. Hur gör ni där? Det är väl två delar i det. Den ena delen är att forskarna är ju oberoende, så att säga. De kan ju gå ut med vilken åsikt de vill, så att säga. Vad det än är. Jag vet inte, jag har inte sett det så mycket här, men det skrivs i Norge skrivs det väldigt mycket kroniker, som det heter. Olika forskare eller forskargrupper skriver insändare till olika tidningar om olika frågor och driver det ena eller andra. Så ganska mycket sånt. Det enda vi har tagit på en mer övergripande nivå är att vi ska inte bidra till grönvaskning. Alltså vi har en grundläggande sätt med liksom kriterier på projekt och organisationer, kan man väl säga, som vi tänker att vi vill samarbeta med eller
inte vill samarbeta med. Grönvaskning, det vi på svenska kallar greenwashing. Ja, men det är en väldigt bra fråga, för att jag menar, visst, var går gränsen mellan policyarbete och vad politikerna behöver och sådana saker. Och det är ju också väldigt viktigt att komma ihåg att opinionsbildningen är ju, ja, åsikten är ju fri för var och en utav oss, både i Norge och Sverige. Så att, men en sak som jag tänkte, som du var inne på lite grann, det var just det här med att det handlar ju inte bara om policies och liksom politiska färdplaner och mål och sådana saker, utan det handlar också om management. Att man faktiskt genomför saker och att det fungerar på det sätt som det är tänkt. Du var inne på det sista bilden, näst sista bilden, att utvärdera åtgärder till exempel. Mm, mm. Att det är minst lika viktigt för politiker att få återkoppling att det här har faktiskt fungerat jättebra. Och fortsätt med det. För risken är ju ganska stor i den politiska världen att man får... Ja, man gör någonting men man vet inte vad det här bra eller inte. Är det här vi måste spara in på eller ska vi fortsätta och så? Så det är ett jätteviktigt budskap tycker jag också. Stort tack, du ska få en abborre. Tack, tack. Tack. Eller ja, de får ju inte en abborre, de får en bricka med en abborre av en av Uppsalas duktigaste konstnärer. Medans nästa talare mickas på här ska jag berätta för er att det här är det sista föredraget på konferensen idag. Men det är inte det sista som händer idag. Utan mellan 5 och 6 så är det ju möjlighet att titta på posterutställningen. Och inte bara möjlighet att titta på posterutställningen utan också att mingla med lite smått och gott till detta mingel. Det blir både små snittar och andra saker. Nu ska vi, nu, ni får stå lite nära varandra så kommer båda höras. Nu ska jag ju bjuda upp nästa talare. Och i programmet så står det bara att Ingrid Hägermark från Mälarens vattenvårdsförbund, som är förbundschef där, ska prata. Men du har ju med dig en mycket viktig person, nämligen Elin Ångman som är processledare. Och Elin är ju lite mer kommunikatör och Ingrid, du är lite mer miljöövervakare. Så att här har vi ju då ett team från Mälarens vattenvårdsförbund som är jätteintressant. Och jag hoppas verkligen få höra lite mer bland annat om PFAS-läget i Mälaren. Tack. De ska slå på det åt oss. Ja, vi ska inte behöva göra det. Mm. Bra. Ja, tack så mycket för att vi fick komma hit idag och berätta om vad vi jobbar med. Och vi tänker inleda med att berätta lite grann övergripande om vår miljövakning och om Mälaren och vad Mälarens vattenvårdsförbund är. Och sen kommer vi in på det här med åtgärder. Hur jobbar vi med att ta resultaten vidare till åtgärder? Det var den här man klickade med. Ja. Ja, precis. Och så börjar vi med lite bakgrund kring var vi är och jobbar någonstans. Det här är Mälarens avrinningsområde. Ni ser Hjälmaren där nere också. Och det som vi tänkte, ni kan läsa vad det står där, men det som är intressant är ju till exempel att det är 150 mils strandlinje. Så det är alltså samma längd som Vänern har. Vänern är en 5 gånger så stor sjö. Så här har vi den här intressanta strandzonen som människor gillar att bo vid och vistas vid. Men också som är mycket biodiversitet förstås i den strandlinjen. Det som vi ser, de här fina bilderna som ni ser Uppsala där. Det är väl lika stort som Stockholm kan man tycka på den där bilden i alla fall.
Och det är ju att det är de saker som påverkar Mälaren. Det är städerna, exploatering, vissa skogsområden, gruvverksamhet mycket i norr som fortfarande påverkar. Och sen är det jordbruksmark närmare Mälaren. Så stor påverkan på Mälaren. Nu pluppar upp lite fakta här om Mälarens vattenvårdsförbund. Ni kan se där vårt uppdrag kring miljöövervakning, rapportering, underlag för samhällsplanering, samordning av åtgärder och att informera om Mälarens tillstånd. Vi har nästan 70 medlemsorganisationer och det är, medlemmarna är de som är med och påverkar och verkar runt sjön. Så det är länsstyrelser, kommuner, regioner, vattenverk, industrier, sjöfart. Det är branschorganisationer för fiske och jordbruk. Och intresseorganisationer för naturskydd och hav och SLU deltar också i vårt arbete. Och jag tänkte jag skulle understryka lite det här med, nu nämndes att jag jobbar med kommunikation och det är inte kommunikation i den här sända ut budskap och informera aspekten, utan jag har forskat här på SLU inom miljökommunikation. Så det är mycket mer fokus på dialog och samverkan. Så det tänkte jag lyfta här, att det är det vi försöker jobba med inom förbundet. Alltså forskning visar att för att man ska sprida kunskap om utmaningar och få folk att gå till handling vad det gäller miljöfrågor och miljöproblem, så krävs det att man samlas, att man har en plattform där man möts och där man faktiskt lyssnar på varann och lyssnar på olika perspektiv. Och på så sätt så bygger man då en, förstås en större kunskap, men en gemensam högre kunskap än vad man skulle kunna få själv då, så att säga. Så det nyttjar ju vi. Vi skapar den här gemensamma basen och när alla är med på tåget och vet vad vi pratar om, då kan vi mycket lättare gå till handling. För då har alla varit med och identifierat de här utmaningarna och kommer också att kunna agera och göra någonting i frågorna. Så det är lite så vi arbetar och det vi ska försöka exemplifiera nu då. Ja just det, jag hade bara en fråga. Jag tänkte att ni kan ha i bakhuvudet nu att ni kan tänka på er egen organisation medan ni lyssnar på hur vi funkar, så att säga. Om ni tänker på er organisation och ert perspektiv på övervakning, är det några ni saknar då? Är det några ni borde ha mer kommunikation och dialog med? Så. Ja, då ska jag berätta lite om vår miljövakning bara. Och den har pågått sedan 1965 med lite olika huvudmän, men är tillbaka nu då. På SLU som gör utför den här miljöövervakningen stora delar åt oss. Och det finns ett basprogram som omfattar 6 delar där. Kemi, plankton, bottendjur, vattenväxter, fisk och sjöfågel. Och 4 av de här utför SLU då. Sen ser ni på bilden en massa prickar där. Och några av de 11 stycken är orangea. Det är de 11 som tas 6 gånger per år och har funnits sedan 1965. Och sen har vi lagt till här på senare år de gröna som är 22 ytterligare punkter som tas då en gång per år. Och det är tillägg för att få med sig de alla 32 vattenförekomster som Mälaren numera består av enligt vattenförvaltningen. Och just det, vi har ju också en överenskommelse om forskning och utveckling med SLU här. Det är så på det sättet som vi jobbar med SLU då. Så, sen har vi förutom de här basdelarna
Nu så tänkte jag inte på det, men ni kanske noterade någon att det fanns faktiskt inte med någon del som handlar om miljöavgifter, för att det finns inte pengar för att ha ett program för miljöavgifter i Mälaren. Så illa ser det ut. Har aldrig funnits heller något sånt program. Ja, men utvecklingsprojekt, det är en annan del. Det är kampanjprovtagningar och sånt som vi jobbar med mycket inom ramen för den här nationella miljöövervakningen som Mälaren tillhör. Vi jobbar ju tillsammans med Vänern och Vättern i det programmet, nationell miljöövervakning, och det heter Stora sjöar, en del av sötvattensövervakningen. Och de här utvecklingsprojekten, de gör vi ofta i de tre sjöarna samtidigt. Då kan vi jämföra, vi får praktiska fördelar och vi har bra data som vi kan jobba ihop med. Sen finns det ju vissa som vi gör enbart i Mälaren. Av de här fyra som är uppräknade så är miljögifter i sediment. Det har vi bara gjort i Mälaren då. Men de två sista där, miljögifter i sediment och läkemedelsrester och PFAS, det har vi gjort också med stöd av EU inom projektet Life IP Rich Waters, där vi har fått extra medel för miljögiftsövervakningar då. Så det gäller att hitta sina pengar någonstans. Ja, och så ska vi nämna hur vi jobbar, hur vi kommunicerar våra resultat. Och det handlar både om mer traditionell information, sprida kunskap och dialog. Vi har ett seminarium nu på hösten, 27, 28 eller 28, 29 kanske det är, här på SLU i år. Så det kan ni gå på, då vi får information om, från forskarna om pågående trender och miljöövervakning i Mälaren och dialog med våra medlemmar. Årsstämma och styrelsemöten, där kan vi ta upp alltså våra datat behöver inte vara publicerat och färdigt, utan vi kan lyfta upp det i tidigt skede så medlemmarna vet om vad som pågår. De kan haka på sin egen miljöövervakning, veta vad andra gör, så det inte behövs göras dubbelarbete också. Och sen så sprider vi genom pressmeddelanden och hemsidor och sociala medier och så också. Vi har saker på vår hemsida och på SLU finns det också fokus på Mälaren. Så där finns det på engelska också, så att det är lättillgängligt alla resultat. Och alla resultat ska vara sökbara för alla. Och sen en stor punkt för oss är ju nätverk och arbetsgrupper. Det är så vi arbetar med våra frågor, att det är där vi får feedback på det som görs och det är där man kan lyfta olika viktiga behov som man har. Ja, och sen för er som jobbar med vatten så känner ni igen det här, VIS, där man kan hitta statusklassificeringar på vatten, och det data som vi ta fram, det används ju och går in i som underlag i statusklassningen helt enkelt. Så det är också ett sätt att få data att kommuniceras, inte riktigt genom vår försorg utan det är vattenförvaltningens försorg, men där kommer det ändå vidare till någon form av underlag för åtgärder. Om vi kommer in på det lite så är ju vi också med. Vi har som en del av vårt förbunds verksamhet att stötta våra medlemmar för att genomföra åtgärder så att man når god status. Men nu ska vi berätta mer om hur vi jobbar från början till slut i Vattenvårdsförbundet. Precis. Och ett sätt att komma hela vägen från miljöövervakning till åtgärder, det är den riskanalys vi har gjort av Mälaren, både som dricksvattentäkt och ekosystem. 2020-21 så sammanställdes olika underlag, alltså resultat från den egna miljöövervakningen, men också andras övervakning, och det var kartläggningar, alla data som gällde Mälaren. Och då gjordes de här två riskanalyserna med en mindre expertgrupp. Men nu efter pandemin så har vi tagit upp den här riskanalysen igen och gjort den med en mycket större grupp med experter och sakkunniga.
Och tanken är då att i den här processen när vi gör en riskanalys, då ska vi ha med oss så en bred mångfald av aktörer. De som kan saker, de som jobbar med olika kopplingar till Mälaren och de som har mandat att förändra. Vi pratade ju om makthavare och de som faktiskt jobbar med de här frågorna har förmåga att påverka. Vi har inte med alla ännu, men det är det vi liksom siktar på i den här processen, att få med oss dem i processen. När de förstår vikten av de här frågorna så kan de också agera. Och det var ju Lars Tysklind som sa något om att vara överens om problemet. Och det är det vi siktar på här. Kan vi prata om hur är vi överens om vad som är de stora frågorna för Mälaren, så kan vi tillsammans agera för det då. Och tanken är ju att vi ska gå mot åtgärder. Den ska inte stanna här, den här riskanalysen. Mm, och sen ska vi berätta lite mer om ett annat exempel på hur vi arbetar med åtgärder. Och det grundar sig i PFAS-frågan under 2019 och 2020. Så gjorde vi en större undersökning tillsammans med SLU och även Vänern och Vättern då. Undersökte läkemedelsrester, pratade vi om, men organiska mikroföroreningar och även PFAS hade vi med oss i det då. Så drygt 100 olika ämnen var det. Och det här resultatsammanställningen av det här, den har vi fått, nu ska vi se, nu kom jag av mig. Ja, nej, men prover de tog vi i 14 tillrinnande vattendrag och 8 utsjöpunkter. Och här kommer resultatsammanställningen. Och då kan man se, det finns två delar av diagrammet. Ni ser den vänstra och den högra, och på den högra en annan skala. Och där ser ni två väldigt höga staplar, och det är Märstaån som syns där. Det är de tillrinnade vattendragen här då. Och då har vi gränsvärden här för miljökvalitetsnormer för god status i vatten. Då är det PFAS 11 som har ett medelvärde på 90 nanogram per liter, och PFAS är det årsmedelvärde på 0,65 nanogram per liter. Och då kan man se att i Märstaån så har det ju upp till 140 på hösten och 180 totalt PFAS 11 på våren. Sen kan man titta på de här orangea bitarna som ligger i botten, och det är PFAS. Och där vi har årsmedelvärde på 0,65 nanogram, så ligger det alltså på 40 respektive någonstans bortåt 80 för andra. Så det här stack ut väldigt mycket, och man hade väl redan innan misstänkt att det skulle kunna finnas en del från, det pekar ju på Arlanda, det här området, att det kommer ner via det. Sen såg man även i utsläpppunkterna att det överskreds i 24 av 31 prover som togs totalt. Och då är det här PFAS-värdet då på 0,65 nanogram per liter. Det högsta värdet som man hittade där var ju inte lika högt. Det var 3,6 gram, och det var här i Ekon. Inte så långt härifrån. Ja. Och det här var ju då, det var nog den första provtagningen som har gjorts på PFAS i vatten i Mälaren och på det sättet. Så att vi fick ett stort genomslag för den här rapporten, och vi jobbade ihop med Life IP Rich Waters. Det här är ett delprojekt inom Life IP Rich Waters. Så att vi fick hjälpa kommunikatören där med att få ut det. Och vi i Vänern, Vättern och Mälaren samarbetar kring det här pressmeddelandet. Vättern hade så länge haft kontakt med SVT som var på och ville veta resultatet. För de har haft problem med PFAS länge tidigare i Vättern, och jag hade kontakt med Sveriges Radio och Ekot på grund av en annan tidigare fråga som jag hade ihop. Och sen så Vänerns vattenvårdsförbund jobbade med lokalradion. Och vi skickade ut ett pressmeddelande, och det här gick då
samma dag, både i Morgon och Ekot och SVT-rapport hela dagen på alla sändningar. Så jag fick ett väldigt stort genomslag och i princip alla landets större tidningar tog upp det. Det var även med i Landskampen, tror jag det heter, på någon vecka efter togs det upp. Så att här fick vi en bred spridning och det var väl det att det var intressant helt enkelt med de tre stora sjöarna. Men också att vi jobbade ihop för att få ut det. Så, och vad ledde det här till sen då? Ja, vi hade ett samarbete inom Life in Bridgewaters kring miljögiftsmätningar. Och vi då delade med oss av resultaten. Och det blev ett fokus på mätning av PFAS även hos de andra i projektet Länsstyrelsen och Stockholms stad. Och alla mätningar de gav ju ett högre resultat på större delen av platserna. Och det var många fler platser än man hade väntat sig att det skulle finnas på. Så sen jobbade vi med ett annat delprojekt inom Life in Bridgewaters med projektutveckling. Och försöka få till åtgärder inom de områden som behövs. Vi körde några workshoppar med olika teman och ett av temana var miljögifter. På det här tematräffen så kom ju PFAS ut som en viktig fråga att jobba med. Och vi startade upp ett nätverk som är öppet för alla medlemmar i Mellans vattenvårdsförbund. Men även andra medlemmar, eller även andra som jobbar med frågorna som är intresserade. Så att, men framförallt från Mälarens vattenvårdsförbund över mera. Och vad har nätverket gjort då? Ja, men vi jobbar med att utbyta resultat från mätningar. Vilket vi gör på ett väldigt tidigt stadium. Så att vi kan få uppslag till nya ställen att mäta på direkt varandra. Och man identifierade också ett behov av att samla en större mängd människor. Som har, där PFAS-frågan är viktig. Och vi arrangerade med hjälp av det nätverket som vi har. Tillsammans i nätverket så har vi ju allihopa mycket kontakter. Och det var en konferens för ett år sedan. Där vi hade fokus på PFAS i Mälaren. Från källspårning och mätningar till åtgärder. Och till hur man tar hand om förorenade massor och så. Och på den här konferensen hade vi även en workshop och pratade om vad ser vi för åtgärder. Och det som man tryckte på som viktigast var att ta fram en skrivelse till regeringen om behovet av att jobba med PFAS-frågorna. Att staten tar hand om de områden som där det läcker PFAS ifrån. Och att man också måste ge mera medel till det här. Och den skrivelsen är väl nu i princip ganska klar och förhoppningsvis kommer den gå iväg inom någon månad skulle jag tro. Och under sommaren har vi genom det här nätverket också satsat på en utlysning som kom från Naturvårdsverket med giftfria kretslopp. Där vi tillsammans har sökt pengar för kartläggning och med fokus på livsmedel och fisk och vatten. Vi funderar också kring gemensamma ansökan om åtgärder, kanske till EU eller någonting. Och vi har också planer på kommunikation till utvalda grupper av verksamhetsutövare som är särskilt viktiga då. Ja, det är så långt vi har kommit i PFAS-frågan än så länge. Och vi jobbar på tillsammans. Men frågan är framåt här då, rent allmänt. Då är ju frågan hur löser man det här med uppföljning av åtgärder som jag har pratat om, flera har pratat om här idag. Hur kan vi visa att åtgärderna ger resultat? Det finns ju vissa som är lite lättare, som en faunapassage. Där kanske man kan räkna fiskarna med modern teknik. Men det finns ju så många åtgärder som är svåra att visa där. Ja, jag var på ett möte med ett vattenråd här om veckan. Det var ett exempel på hur det kan te sig då ut i verkligheten. När man inte ser, förstår. Det är inga förbättringar. Vi har jobbat med de här frågorna i jättemånga år nu. Vi ser inte att det är minskad övergödning.
Alltså där finns ju ett, någonting som vi måste fylla då med någonting. Om det är en utvärdering, om det är en förklaring av hur systemet funkar och vad det redan finns för världen. Men någonting finns det där som gör att det här vattenrådet börjar tappa sugen när de inte ser resultat av sina åtgärder. Och det kan ju hända på fler ställen, tänker jag. Det här är bara jättekort. Vi kan reflektera vidare tillsammans. Men det är ju de här nätverken som vi jobbar med som är en framgångsfaktor. Det här som jag nämnde, att vi får en väldigt stor gemensam kunskap med väldigt många olika perspektiv. Där vi har en massa spetskompetens och tillsammans blir det en väldigt bra bas för beslut och fortsatt arbete. Tack! Vilken intressant... alltså jag har ju fuskat egentligen, för jag har ju varit med i Mälarens vattenvårdsförbund i styrelsen till och med, när jag var politiker i Uppsala kommun. Men jag tycker ju att det arbete ni gör är fantastiskt bra. Och att det också är så angeläget för så många. Jag menar, Mälaren är en sjö för miljoner, en gammal känd slogan. Är det någon som har någon fråga? Sluttampen. En fråga. Varsågod. Johan Salons är Ljusnanboxans vattenvårdsförbund. Kul att höra att även andra vattenvårdsförbund jobbar med åtgärder och funderar på det här med övervakning kring åtgärder. För det är någonting vi tampas med ganska mycket. Vår recipientkontroll syftar inte alls till att liksom följa upp åtgärder, utan den syftar till att följa upp våra medlemmars påverkan i avrinningsområdet. Och sen har vi den nationella regionala påverkan, eller påverkan, förlåt, övervakningen, som inte heller syftar till att följa upp åtgärder. Och vi har upplevt ibland att det kanske är svårt att baka in de här delarna i ett LOVA-projekt eller LONA-projekt som inte pågår så länge. Så det här är väl egentligen ingen fråga, utan bara liksom ett understrykande att vi har funderat på de här sakerna också. Och kanske någonting som vi ska fundera på extra mycket på imorgon när vi pratar om framtidens övervakning. Hur får vi till det här med åtgärdsuppföljning? Vilken bra liksom koppling tillbaka till mig som ska prata om morgondagen alldeles strax. Men vill ni reflektera över den synpunkten någonting? Har du tänkt någonting på det här? Ja, jag brukar försöka fråga lite då och då och ta upp den där frågan med åtgärdsuppföljning. Det är ju jättesvårt. Ja. Det är ju det. Men det är som Johan sa, att de här vattenvårdsförbunden och recipientkontrollen också är ju byggda för att se liksom hur påverkan ser ut. Nu har ju vi en Mälaren, Vänern och Vättern har en annan typ. Vi har ju inte recipientkontroll, utan vi har nationell miljöövervakning. Så vi ska titta på trenderna och inte på specifik påverkan från någon verksamhet då. Men det är ju liksom bara att titta på miljötillståndet. Hur blir det? Det ska vara så allmänt som möjligt. Så det här just, ja men nu gör vi den här våtmarken här. Eller nu gör vi de här sakerna här. Det går ju aldrig att spåra det till det vi gör. Mm. Alltså det skulle ju vara om det blir en ändrad status. Men det kommer ju ta tid. Som någon sa här, att en politisk process tar 10 år. Ja men det kan det nog ta innan det blir god status efter minst. Ibland är det ju så att politiska processer tar väldigt lång tid. Men samtidigt så vet vi att inom många områden så har vi väldigt bråttom med åtgärder och förändringar. Inte minst när det gäller klimatförändringarna, biologisk mångfald, även på miljögiftsområdet och så. Det är ju inte så att vi kan släpa benen efter oss, utan här handlar det också om att få en ökad kunskap om hur viktiga de här frågorna är. Och där tror jag att ni med att jobba ihop med kommunerna och länsstyrelserna och olika organisationer gör en väldigt viktig, har en väldigt viktig roll. Och jag vet ju att organisationen för de småskaliga fiskarna i Mälaren var jätteupprörda nu när alla fakta kom ut om PFAS i fisk. Därför det drabbar ju deras fiskare och konsumenterna av de här fiskarna väldigt hårt. Men då krävs det också organisationer som ändå kan förklara och försvara att vi måste ta de här frågorna på allvar.
Och det tror jag ni gör på ett väldigt bra sätt. Ni ska därför få en abborre. Tack. Eller en bricka med en abborre. Tack så mycket, Maria. Tack. Ni får inte gå riktigt än, för att nu kommer det viktiga. Imorgon så är det meningen att alla ni som sitter här ska arbeta ganska hårt på förmiddagen. Det börjar 9:00 och fram till 11:30 så kommer det finnas 6 olika stationer som allihopa ska besöka i grupp. Och gruppindelningen är utskickad till er på mail, men den som har glömt att kolla sin mail kan kolla på anslagstavlan här ute och se vilken grupp man tillhör. Nu kommer den andra svåra frågan. Och det här är ju 6 olika grupper. Det kommer finnas guider från Länsstyrelsen och SLU som kommer att följa med de här grupperna, så att ni kommer att hitta de här lokalerna. Samlingen är här ute vid receptionen om man inte hittar lokalen själv. Och de lokaler som är utsatta, det är 2 stycken lokaler i biblioteket. Då går man ut, tänker att ni går ut genom den här dörren, går en bit bort här, då kommer ni in i biblioteket. Sen går ni upp för en trappa där, då är de 2 lokalerna där. Det kommer stå på skyltar på dörren. 2 av de här möteslokalerna, de är här utanför. Tänker att ni går ut genom den dörren och ut här. De heter nummer 1 och 2, de rummen. Det kommer också finnas skyltar utanpå. Och sen är det 2 rum till. Och de är borta i Ulls hus. Då tänker ni er att ni går ut genom den här dörren. Går korridoren fram. Går korridoren under så att ni kommer ut i nästa hus. Och sen en trappa upp där. Och där ligger de 2 rummen. Och det finns också en karta här ute på anslagstavlan om exakt vad de här lokalerna heter. Men det kommer finnas guider, och den här dialogmodellen går det till så att det är 6 olika teman. 6 olika samtalsledare kan vi kalla dem. Tanken är att då inom ramen för det här temat i det här rummet bidra med er kunskap, erfarenhet och kloka synpunkter om hur man förbättrar miljöövervakningen i framtiden inom just det här området. Och för varje, så sitter man där en liten stund, alla bidrar. Sen går man vidare i gruppen till nästa rum och bidrar där, och då kommer ju ytterligare några till det rum som man nyss var i. Då fortsätter de helt enkelt och fyller på. Och den här samtalsledaren är en ganska aktiv person som berättar att vi har egentligen kommit fram till det här redan. Så man behöver inte prata om samma sak, utan det fylls på med mer kunskap, erfarenhet och bra idéer. Sen, vad som händer sen med det här, det kommer ni få reda på lite senare. Men det kommer att komma till användning. Var så säkra på det. Imorgon är en annan sak. Nu är ni jättepigga, eller hur? Jättepigga? Jättepigga? Det är nämligen så här att nu måste ni lyssna noga. Vilka har ett förnamn som är mellan A och J? Kan ni räcka upp en hand? Ni har ju lite tur, för ni får äta lunch redan 11:30. Och det är nere på Syltan, är det det? Ja. Ni som har ett namn som är från K till Ö. Vilka är det? Vi äter lite senare, nämligen 12:15. Och då kan man ju använda den här tiden 11:30 till 12:15. Till en promenad, att prata med varandra, att mingla runt i de här grupprummen lite extra, för att de här som är samordnare, de kommer nämligen sitta kvar där och sammanfatta lite och sådär. Man kan få lite fritid. När man har ätit där nere på Syltan,
Då går man sedan upp hit igen, för kaffet är nämligen här. Och kakan. Och Ingrid har lovat att det ska räcka kaffe och kaka till de som kommer i den andra gruppen också. Så vet ni det. Men den här dialogcafé-modellen tror jag väldigt mycket på. Och det är verkligen tänkt nu. Ta på er arbetskläderna imorgon, för att det är hårt arbete som gäller. Nu är det däremot posterutställning med tilltugg. Och det är till för att ni ska få ha kul helt enkelt. Och lära er lite ännu mer. Och få en trevlig kväll. Och sen får ni åka till era boenden, hotell, anything. Checka in och äta något gott innan ni går och lägger er och sover sött. Och kommer tillbaka hit 9 imorgon. Vad har jag glömt? 9:10 ska ni vara här. Ja, men alltså första grupprummet ni kommer till, den kör igång 9:00. Så var inte för sena, utan kom lite före 9. Se till att hitta ert grupprum. Fråga Gunilla eller andra guider om ni inte hittar ert grupprum. Jag tror att det här kommer bli himla kul. Och sen imorgon eftermiddag, då kommer vi ju vara här. Och då blir det så här raketföreläsningar. Det är en lång rad små föredrag, får vi väl kalla dem. 5-minuters dragningar med några av de hetaste frågorna som gäller miljöövervakning överhuvudtaget. Och jag tycker att jag som är här för att lära mig allting, jag kommer ha superkul. Jag hoppas att ni kommer ha det också. Men välkomna tillbaka imorgon. Så att, nu säger jag hej då.